God morgon och välkomna till detta seminarium, detta faktiskt livsviktiga seminarium på barnkonventionens dag. Jag har den stora glädjen att få vara en av dagens två moderatorer och vid min sida har jag Jenny Gustafsson och jag är förbundsordförande för Sveriges elevråd Svea och vi samlar och stärker elevråd på högstadiet och gymnasiet. Och jag och Pernilla vill tillsammans hälsa er alla varmt och hjärtinnerligt välkomna till detta seminarium. Alla ni som kommer medverka här idag och ni som tittar. Och jag och Pernilla står ju här inför en tom publik eftersom att vi har coronasäkrat dagens webbinarium. Men vi är så glada över att ha en så stor digital publik. Så att vissa av våra medverkande kommer vara här idag och vissa kommer vara med oss via länk. Vi är så glada för att ha det här seminariet där vi ska tala om behovet av att sätta barn i centrum när vi arbetar med hållbar utveckling. Såväl i vårt eget land här i Sverige som globalt. Och det behövs för vi är 2,4 miljarder barn i världen idag. Och det är på tiden att den uppmärksamhet och den handling som det har rätt till. Och i centrum för det här seminariet så står den här rapporten. En framtid för världens barn? Frågetecken, tyvärr. Bakom den här rapporten så står UNICEF, WHO och tidskriften The Lancet. I två år har en kommission, en global kommission, arbetat med att belysa och att utreda hur barn mår i världen. Hur klimatförändringar påverkar barnen. Och inte minst, vad kan vi göra framåt? Arbetet leddes av Nya Zeelands före detta premiärminister och Senegals hälsominister. Och vi har två av medförfattarna till rapporten med oss här idag som kommer att presentera den. Vi kommer få idag, hoppas vi, den kunskap vi behöver för att inse att nu är det dags att agera. Och göra det lättare för oss att agera tillsammans. För det kommer kräva en tvärsektoriell samverkan. Att alla aktörer tar sitt ansvar och agerar. Och inte minst att barn och unga görs delaktiga i den här processen. Att deras röster kommer fram. Ja, och världen står inför stora utmaningar. Och jag som företrädare för så många elever vet att barn och unga besitter stor kunskap, kompetens, perspektiv och engagemang. Och jag vill därför uppmana dagens beslutsfattare att involvera barn och unga och göra oss delaktiga i beslut som rör oss. Och det betyder inte att vi ska få vara med och bestämma. Men det betyder att vi ska göra oss delaktiga och vi har ett stort engagemang, inte minst för de frågor som är aktuella för den här rapporten. Så som klimatfrågan, men också ambitionen att nå en hållbar värld där barns rättigheter realiseras. Och med detta sagt så vill jag hälsa välkommen Karolinska institutets egna rektor Ole Petter Ottesen upp på scenen. Jag lämnar över ordet till dig. Varmt välkommen. Tack Pernilla och Jenny. Och grattis till en jätteviktig rapport. Grattis till alla medförfattarna och inte minst de två medförfattarna som är här idag. Det här är utgångspunkten för dagens webbinarium. Och jag vill välkomna allihop till detta webbinarium på Karolinska institutet på denna barnkonventionens dag. Vi är ju på Karolinska institutet så först vill jag gärna gå till vår vision.
Karolinska institutets vision. Och vår vision är att driva utvecklingen av kunskap om livet och verka för en bättre hälsa för alla. Och nyckelordet idag är just det, alla. Vi ska arbeta för en bättre hälsa i alla länder och regioner, i alla socioekonomiska grupper och i alla åldrar, för både äldre och yngre och både för både dagens och framtida generationer. Idag är det då 31 år sedan FNs barnkonvention offentliggjordes, en internationell milstolpe som har ratificerats av 196 länder jorden runt och som även blivit lag här i Sverige. Och för 5 år sedan lanserade FN Agenda 2030 och de globala hållbarhetsmålen med ambitionen att utrota fattigdom, stoppa klimatförändringar, skapa fredliga och trygga samhällen och inte minst säkerställa hälsosamma liv för alla i alla åldrar. Så vi har många höga ambitioner. Men trots dessa ambitionerna så ser vi studie efter studie nu att barns rätt till utveckling och en hållbar framtid inte är säkerställd i något av världens länder. Tyvärr inte heller här i Sverige. Globalt ser vi nu hur tidigare positiva signaler och framgångar inom tillgång på utbildning, vaccin, livsmedel, barn och mödrahälsovård, minskat barnadödlighet och flera andra områden avtagit under senare tid. Och det är uppenbart att den här negativa tendensen förstärkas på grund av pandemin. Den nu pågående globala hälsokrisen drabbar barn och unga oerhört hårt. Och i vanlig ordning är det de fattigaste och mest utsatta barnen som drabbas värst. Sverige har låg barnadödlighet och det görs stora investeringar för barns hälsa och välmående. Men även här finns det mycket kvar att göra. Många är oroliga för försämringar inom psykisk ohälsa, psykosomatiska besvär, övervikt, ökade ojämlikheter och det övergripande klimathotet med global uppvärmning. Vår gemensamma utmaning är att skapa en värld där barns behov och rättigheter blir verklighet. Det här är komplext och komplexa problem kräver komplexa lösningar som vi måste skapa tillsammans. Vi får inte längre agera utifrån de traditionella samhällssektorerna och de enskilda akademiska områdena. Min vision som läkare, forskare och rektor är att vi i Sverige kan arbeta fram en modell för tvärsektoriellt samarbete för barnhälsa som också skulle kunna fungera som en inspiration för andra länder. Utfrågningen i riksdagen i januari i år där ledamöter från 5 olika utskott möttes för att diskutera psykisk ohälsa med fokus på barnens situation. Den utfrågningen gav oss en bra startpunkt för att stärka vårt arbete för barns hälsa. Jag tror Sverige kan bli en modell för tvärsektoriella insatser för barnhälsa. I det här arbetet är det viktigt att vi drar nytta av vår forskning, att vi baserar oss på evidensbaserad kunskap om barnens hälsa och välbefinnande. Och här kan jag berätta att en ny rapport från Stiftelsen för internationalisering av högre utbildning och forskning visar att Karolinska institutet ligger i topp bland svenska lärosäten när det gäller i vilken omfattning publicerade forskningsstudier relaterar till FNs globala hållbarhetsmål, inklusive barnhälsa. Och detta är vi självklart mycket stolta över. När det gäller bidrag till mål 3, god hälsa och välbefinnande, så är vi rankat nu på plats 2 i Europa. Kära vänner, den enda sätt att verka för en bättre hälsa för alla, det är att göra detta tillsammans. Samverkan, handling, det är nyckelord idag. Jag ser verkligen fram emot ett intressant och lärorikt seminarium där vi ska diskutera rapportens viktiga slutsatser och vad vi kan göra tillsammans här i Sverige för att skapa en bättre framtid för våra barn. Och barnens delaktighet i detta arbete är jätteviktig.
Nu har jag äran att presentera en hälsning från hennes kungliga höghet, kronprinsessan Victoria. Mina damer och herrar. Den 25 september 2015 antog FN:s generalförsamling de 17 globala målen för hållbar utveckling. Den dagen var min dotter 3 år gammal. Idag är hon 8. År 2030, om knappt 10 år, blir hon och alla hennes årskamrater myndiga. Så fort går en barndom och så snabbt närmade oss deadline för de globala målen. Det perspektivet väcker en hel del tuffa frågor. Vilken värld lämnar vi till våra barn? De som snart kommer att vara unga vuxna. Vilka slags förebilder har vi varit i vårt agerande? Vad kommer de tacka oss för? Och vad kommer de önska att vi gjort annorlunda? Barnkonventionen, som numera också är svensk lag, ger alla barn i världen samma rättigheter. Men när jag har rest till olika länder har jag ofta slagits av hur sköra barns livsbetingelser kan vara och hur mycket de styrs av yttre faktorer. Att växa upp i en miljö med luftföroreningar kan förkorta ett barns liv med flera år. WHO räknar med att 9 av 10 av världens barn utsätts för den risken idag. Tillgång till vatten och sanitet kan avgöra om en flicka kan gå i skolan eller inte. Enligt UNICEF så saknar ungefär 1/3 av alla skolor i världen rent vatten och godtagbara toaletter. Och den pandemi som världen nu befinner sig i förstärker ännu mer skillnaderna mellan olika barns livsvillkor. För vissa barn har 2020 inneburit inställda fritidsaktiviteter. För andra har det inneburit ökad utsatthet, ökad fattigdom, stängda skolor och uteblivna vaccinationer mot dödliga sjukdomar. Ja, det är tufft för många barn och unga idag. Men de har rätt att känna trygghet. Och de har rätt att drömma om en framtid. Enligt barnkonventionens 6:e artikel ska varje land som har ratificerat konventionen till det yttersta av sin förmåga säkerställa barnets överlevnad och utveckling. Till det yttersta av sin förmåga. Det är ord som förpliktigar. De manar till eftertanke och till handling. Jag hoppas att den rapport som UNICEF, WHO och The Lancet har tagit fram ska ge upphov till givande diskussioner, kloka beslut och nya konkreta samarbeten så att fler barn kan få gå en ljus framtid till mötes. För det stämmer verkligen det som står i rapporten. Det finns inga ursäkter och det finns ingen tid att förlora. Barn är barn oavsett i vilken del av världen de föds. De växer upp under samma himmel och har alla rätt till ett tryggt och meningsfullt liv. Låt oss som är vuxna ge dem de bästa möjliga förutsättningarna. Ett stort tack, Sveriges kronprinsessa, för ditt stora engagemang för barns rättigheter och för en hållbar utveckling. Och tack för det tydliga budskapet till oss alla vuxna. Och särskilt vi som befinner oss i en position där vi har möjlighet att förändra och att fatta beslut för andra. Låt oss ta med oss detta i vårt fortsatta seminarium och verkligen erbjuda möjligheten för fler barn att få utvecklas till sin fulla potential. Ja, och det finns ingen tid att förlora som vi precis hörde. Men nu är det dags att presentera våra första 2 gäster. Och det är
det svenska, två av de svenska experterna som varit med och skrivit den här rapporten. Och det är nämligen Mariam Claesson, tidigare direktör vid Global Financing Facility for Women and Children på Världsbanken. Samt Stefan Swartling Petersson, professor i global hälsa och tidigare chef för hälsa på UNICEF. Men de ska alldeles strax få komma upp här på scenen för att presentera huvudbudskapen från den här globala rapporten. Men innan dess så ska vi visa en film från den internationella lanseringen. We are forgetting that our futures depend upon the health and well-being of children and young people. We want a future for our children. That's what it's hurting. A child born today will face challenges that children of 20 years ago did not face. No country can afford to be complacent. No country is doing enough. The health of children everywhere is at risk. We can do more. And we must do more. Together, we're sounding a global alarm. The world's progress in supporting the health of children and young people has stalled. And it's our hope that this report will help to jolt people, government leaders, organizations into action. Once we go above 1.5 degrees, it's tipping points all the way, and we're in deep, deep trouble. This is not about polar bears. This is the future of our children. Climate change poses an existential threat to every child's health and future. When climate emergencies strike, children suffer the most. Fires, floods, air pollution, heat stress, destroyed crops, water and food insecurity. If the house is on fire, then it's emergency, it's urgency that can help us, nothing else. And what this commission is doing is focusing a beam of light on one aspect of the meaning of sustainability. Obesity is at its highest level in history. The number of obese children and adolescents has increased more than tenfold since 1975. To 124 million today. Increased 11-fold and going up? Why do our children see up to 30,000 TV ads a year on junk food and sugary drinks? So there's now credible forecasts which say that on existing trends, the full global cost of diabetes by 2030 will equate to 2.2% of GDP, of global GDP. This is a staggering figure. We have a lot of pressure coming from the industry. The mobilization, the commitment, is not one day, it's for life. And then get onto social media. This is the Wild West. Do we want to leave everything, our children as commodities, in a big unregulated market? It's outrageous. Governments have to get real. They have to get real about the commercial determinants, and they have to get real about the impact of the climate crisis on people's health. Children's issues should be considered in all policy issues. It should be mainstreamed because it touches almost everything. We call for a revitalization of that global movement for children and young people. You are all invited to join that movement. Of course, we all believe there's a future for the world's children, but it's only a good future if we take urgent action to secure that future. Tack för den här fina introduktionen till den här rapporten. Stefan och jag som är här får ge en sammanfattning, en kort sammanfattning av rapporten. Vi ser inte den som slutet på vårt arbete. Vi ser den som början till en rörelse, en tvärsektoriell rörelse för barns hälsa och utveckling. Jag hoppas ni noterar frågetecknet här på en framtid för världens barn. För vi medarbetare, vi var 42 stycken från hela världen, vi såg ju detta som en frågeställning ju mer vi arbetar med detta. Och när vi framförallt insåg att
många länder inte kommer nå de här viktiga hållbarhetsmålen för barn och barns utveckling och hälsa. Och ni bara tar ett sånt mål som det tredje hållbarhetsmålet 3.2, barndödlighet. Så är det mer än ett 60-tal länder som inte kommer nå det målet. Det är intressant därför för ungefär en 20 år sedan var jag med om den första Lancet-kommissionen. Den handlade också om barn, men då handlade det om barns dödlighet, för det var så viktigt då. Men sen 1990 när 12,5 miljoner barn dog varje år är vi idag nere till närmare 5 miljoner barn varje år. Och det är klart det är en fantastisk utveckling att barndödligheten har gått ner så kraftigt. Men det är också bekymmersamt att fortfarande 5,2 miljoner barn dör. Så vi, och det som är väsentligt med den här nedgången i barndödlighet är att många sektorer har bidragit till den. Vi beräknar att ungefär 50% av det nedgången i barndödligheter kommer inte från hälsa och utbildning enbart utan just från andra sektorer. Så den utmaningen vi alla har idag, och vi ställer nu den här frågan till alla er som är med oss idag, är just vad kan vi göra för det första att förhindra att barndödligheten går tillbaka, så att den ökar igen nu i samband med covid. Vi beräknar att vi riskerar så mycket som en 30-procentuell ökning i barndödlighet på grund av den direkta effekt som covid har. Mindre barn blir vaccinerade, mindre barn får behandling för sin lunginflammation och så vidare. Men framförallt vill vi se hur vi kan jobba tvärsektoriellt just för barns hälsa, utbildning och förberedelse för livet framöver här. Och hur minskar vi klyftorna? Om ni tittar på den här och bara tittar på människorna i centrum på den här banan så börjar ju barns hälsa och utveckling redan under graviditeten. Nyföddhetsperioden är viktig, de första 5 åren, tonåringen. Och vi har tagit en holistisk syn på barn. Barns hälsa, nutrition, utveckling och utbildning. Men vi har också sett en kontinuerlig syn på barn där det faktiskt börjar redan innan en kvinna blir gravid. Hennes hälsa och nutrition påverkar mycket barnet som hon sen ger en framtid inför. Så att ni ser här i botten ser vi alla de här riskfaktorerna och hoten mot barns utveckling som sagt börjar redan vid födseln, prematuritet, låg vikt, undernäring i början av livet. Sen händer saker under skolgång och för barn som inte går i skolan. Vi bryr oss mycket om just misshandel, barnarbete och alla andra faktorer som påverkar barns utveckling. Men det finns också enorma möjligheter utefter det här kontinuum. Vi börjar med gravida kvinnor, mödra, barnhälsovård och att ha en barnmorska vid födseln som vi svenskar är så väldigt bra på. Sen handlar det om tidig stimulering av barnen. Det handlar om möjlighet att få gå i skola, att knyta vänskapsband. Och sen handlar det om faktorer som sexuell reproduktiv hälsa i tonåringen och andra faktorer som IT-färdighet. Så här har vi många möjligheter att påverka förloppet under de första 18 året av ett barns liv. Vi, Stefan och jag, vill fokusera på några av de viktiga sektorer och påverkan på barns hälsa. Och det börjar med transportsektorn. Idag dör faktiskt de flesta barn och ungdom av trafikolyckor och de konsekvenser det har för familjer, för barn och familjer, för hela livet. Och det är intressant att just den sektorn är så viktig. Men det är också viktigt för alla oss som tittar på de här siffrorna att också titta vad som händer regionalt och i länder, för det är variationer. Ta en tonårsflicka till exempel. Tonårsflickor i Afrika dör fortfarande av problem som är relaterade till att bli gravid, tonårsgraviditet. I Mellanöstern så är flickor just utsatta för våld och olyckor. Och här i Sverige, i västvärlden, handlar det om mental ohälsa som främsta dödsorsaken. Relaterat till depression och självskada. Så det är viktigt att vi tittar hur det ser ut just här där vi jobbar. Transportsektorn är dock väldigt viktig. Och det handlar både om olyckor och drunkningar.
jordbruket, produktionen, näringslivet, marknadsföring som Stefan ska prata mer om, driver på enormt och påverkar barns hälsa och utveckling. Urban planering, detta att vi bygger miljöer där barn kan få leka och vara säkra. Miljön som också vi ska prata lite mer om. Vi beräknar ju, som kronprinsessan sa, att en stor andel av det som vi ser idag problem är relaterat till miljön, och vi räknar med att ungefär 27% av barndödlighet är orsakat av luftföroreningar. När jag började jobba då för 80-90-talet så var det huvudsakligen inomhus föroreningar som vi bekymrade för. Det är att kvinnor lagade mat över ved och kol och inte hade ventilation. Men nu vet vi att både inomhus och utomhus föroreningar är centrala. En andra sektor som är viktig är förstås sociala services. Och det handlar inte bara om hälsa och utbildningssektorn, utan just det här att skydda barn, att barn får ett tak över huvudet, att barn skyddas från våld och misshandel. Men hus och den miljön är också väldigt viktig för hur barn lever, och utbildningssektorn som förbereder barn och ungdomar för en framtid som är oviss. Det här frågetecknet vi har här uppe handlar ju faktiskt inte bara om frågor vi ställer, utan det är frågor som barn ställer. Hur ska vi klara framtiden? Och det handlar om barn i Sverige, det handlar om barn i Nigeria som just nu gör uppror mot våld och förtryck. Så det här är en gemensam frågeställning. Vad som är spännande innan jag Stefan tar vidare är bara nämna att det här med att investera tvärsektoriellt inom alla dessa väsentliga sektorer för barn och ungdom är faktiskt det mest kostnadseffektiva, men också den bästa investering som regeringar kan göra. Vi räknar med att ungefär 30% av ekonomisk tillväxt från ett låginkomstland till medelinkomstland är orsakat av de investeringar som vi gör i just den här perioden från 0 till 18. Och inom hälsa, utbildning och utveckling. Det är intressant innan vi går vidare att tänka en liten stund bara på Sverige. Vad är det då som är så viktigt i vårt land, och hur ligger Sverige till om vi jämför med andra rika länder? UNICEF har gjort en bedömning var Sverige ligger, och vi ligger ganska bra till när det gäller fysisk hälsa. Femte plats bland 38 länder. Men tittar vi på andra saker som läsa, skriva, vänskapskontakter, den där viktiga perioden, då ligger vi sämre till, någonstans i mitten, 14 plats bland 38 länder. Och när det gäller just mental hälsa, då ligger vi dåligt till. Då ligger vi på 22 plats bland 38 länder. Därför just barn har många problem och många viktiga frågor kring sin framtid. Tack, Maria. Ja, som ni såg redan i den här filmen från lanseringen, så min kollega Anthony Costello där, han pratade om annonser och marknadsföring till barn. Och i många av världens länder så ser barn miljontals annonser för skadlig mat, tobak och alkohol redan i barndomen. En del av det där är reglerat i Sverige, men min dagstidning är i alla fall till hälften full av vinannonser. Jag vet inte hur det är i din, Mariam. Men sen finns det nya områden som har vuxit fram här. Det här med influencers, som många gånger är barn själva som marknadsför och säljer grejer till andra barn. Det är ju helt oreglerat. Och sen hänger ju barn på sociala medier nu. Vem äger deras data på sociala medier, och vad händer med de data där? Så det här är nya utvecklingar som har kommit där vare sig internationell eller nationell lagstiftning har hängt med. Och därför säger vi i den här rapporten, vi författare här, att vi bör utveckla ett tilläggsprotokoll till barnkonventionen som just reglerar det. Och där pågår den aktiviteten i Genève nu. Tyvärr inte med Sveriges stöd ännu, men det kanske kommer. Alla barn har en potential att utvecklas, bli hälsosamma och blomstra. Och vi gjorde här för alla världens länder ett index för barns utveckling som ni ser tvärs över skärmen där. Och då ser ni att det sämsta landet att bli född i är Centralafrikanska republiken, och det bästa landet är faktiskt Norge. Men så tittar vi på y-axeln här uppåt
på hur är det egentligen med koldioxidutsläppen jämfört med målsättningarna för år 2030? Och då ser vi att de här länderna långt borta till höger, de blå där, som har lyckats med barns utveckling här, de konsumerar ju nu resurser på ett sätt som gör att vi förvägrar barnen en hållbar framtid. Och då kan man säga, intressant är att faktiskt att barn och unga i Nederländerna, de vann just ett domstolsfall mot sin egen regering. Där de stämde regeringen för att inte ha gjort tillräckligt för att minska klimatglasutsläppen. Och de vann. Och Greta Thunberg och 15 andra ungdomar för ett år sedan drog alltså 5 länder till klagomål under barnkonventionen för att också förvägra deras framtid. Nå, tittar vi här nere i högra hörnet så ser vi nu att inget enda land befinner sig på rätt plats med hälsa och utveckling nu och en framtid. Många länder behöver investera mycket mer i hälsovård och utbildning, vad Marian pratade om. Och det gäller naturligtvis utsatta barn i rika länder också. Håll igång biståndet. Men vi andra här, vi behöver ju minska våra klimatgasutsläpp. Vi behöver bli hållbara i hur vi utnyttjar jordens resurser för att det ska finnas en framtid. Och den här systemomställningen är ju också det som kommer att göra våra barn äter bättre, rör på sig och blir mindre olyckliga. Vi gör 10 rekommendationer i den här rapporten. Här är 3 utav dem. De viktigaste. Statschefer, regeringar, parlament har ansvaret och måste leda. Och det gäller bortom den här mandatperioden och nästa val. Det här är långsiktigt. Nummer 2, den offentliga sektorn räcker inte. Vi måste få med alla aktörer, offentliga, privata, civilsamhället, för att komma framåt här. I Sverige har vi ju Fossilfritt Sverige och färdplaner. Det tycker jag är en bra inspiration. Och så barn och unga. De är ju faktiskt experter på det här och det är deras framtid. De måste vara med i det här. Så till slut vill vi alltså säga, om vi översätter det här till en svensk kontext, att vi måste sätta barnet i centrum för Agenda 2030. För det är ju inte de här abstrakta lådorna vi gör det här för. Det är för barnens bästa. Och vi har en möjlighet att leda som Sverige här. Och vi har konkreta exempel. I jämställdhetspolitiken gör vi jämställdhetsbudgetering. Vi gör konsekvensbeskrivningar. Det kan vi flytta över på barnområdet. På klimatpolitiken har vi just nu ett klimatkollegium. Vi har fossila färdplaner. Och vi har ett klimatpolitiskt råd som bedömer tillräckligheten i åtgärderna vi gör. Flytta över det här på barnområdet. Gör ett barnpolitiskt råd som också självklart inkluderar unga människor. Och därmed kan vi säga att vi kan räta ut det här frågetecknet vi börjar med, Mariam, till ett utropstecken så att det faktiskt blir en framtid för världens barn. Och det handlar också om en värdig framtid för mänskligheten då. Och där kan Sverige leda. Pernilla, tack! Ja, men stort, stort tack till er båda för er enorma kunskap och ert engagemang. Och vad fantastiskt att Sverige får ha 2 sådana nyckelpersoner också här på vårt eget territorium. Det ska vi inte missa, den chansen. Varsågod att sätta er i panel. Hörnan. Och nu har jag det stora nöjet att få välkomna upp på scenen vår första panel som ska få reflektera över vad det är den här rapporten säger och vilka rekommendationer som den också har. För som vi hörde, det här kan vi endast lösa om vi samverkar. Och med mig nu här i panelhörnan så har jag fått fantastiska gäster. Jag vill först rikta ett varmt välkomnande till dig, Gabriel Wikström, före detta statsråd inom hälso- och sjukvården och nu nationell samordnare för Agenda 2030. Varmt välkommen. Tack så mycket. Och varmt välkommen tillbaka. Tack. KIs rektor. Trevligt att se dig i det här sammanhanget också. Och vi har Lotta Wellin med oss på kamera. Lotta, du hör oss.
Och du är aktiv i det som heter SITE, Sveriges Institute for Global Health Transformation. Och du är också global hälsosekreterare i Svenska Läkaresällskapets kandidat- och underläkarförening. Varmt välkommen till dig. Tack. Vi ska inleda med att panelen, var och en av er, ska få reflektera i max 2 minuter om vad ni har hört och vilka konsekvenser och slutsatser ni drar av detta, inte minst för er egen skull och där ni kan agera. Då vill jag börja med dig, Gabriel Wikström. Varsågod. Men tack så mycket. Ursäkta. Jag skulle vilja börja där Stefan slutade faktiskt och säga att ta ett nationellt perspektiv på den här rapporten. Det är uppenbart att Sverige har väldigt stora utmaningar kvar när det gäller barn och ungas hälsa och deras framtida livsmöjligheter. Men det är också så att Sverige har traditionellt sett, tack vare att vi har gjort stora insatser på barnhälsoområdet eller mödrahälsoområdet, har vi också kunnat exportera de här kunskaperna till övriga världen. En av de största svenska biståndsinsatserna är ju att utbilda barnmorskor världen över för att ge alla barn bokstavligen en bra start i livet. Och därför är det viktigt att säga att när vi då fokuserar på att göra situationen bättre för svenska barn och ungdomar i Sverige, så har vi också en förmåga att göra det på ett sådant sätt att vi kan dela med oss till övriga världen. Men det finns en poäng till i detta. Och det är att Sverige har gjort de historiska landvinningarna när det gäller folkhälsan, när det gäller barn och ungdomars uppväxtmöjligheter, tack vare att vi har tagit in kunskap från övriga världen. Idag, de senaste decennierna, så har vi blivit lite självgoda i det här landet och tycker att vi bara ska lära övriga världen. Men vi måste än en gång bli bättre på att också lära oss av andra länder. Vi har både våra grannländer, Norge, som vi såg är bästa landet att växa upp i. Men jag tror också att vi har mycket att lära ifrån både låg- och medelinkomstländer världen över. Och ett av de viktigaste slutsatserna som rapporten drar, det är just det här med tvärsektorialitet. Att det räcker inte bara, vill man förbättra barn och ungas hälsa, så räcker det inte bara att titta på hälso- och sjukvården. Jag skulle vilja säga att de kommer sist i kön. Först måste utbildning komma. Sen måste det handla om föräldrarnas inkomster och deras livsmöjligheter för att man ska kunna förbättra barn och ungas hälsa. Och jag ska avsluta med att säga att apropå det här med att den största utmaningen för länder som Sverige också är att vi måste ta vårt ansvar när det gäller miljö och klimat. Vi brukar ju prata om att de planetära gränserna som sätter gränserna för det mänskliga handlandet. Men vi måste också komma ihåg att hälsa och trygghet, det utgör själva grunden för mänskligt handlande. Och har vi inte det med oss, särskilt nu i de kriser vi befinner oss mitt i, då kommer vi inte ha människor med oss på att göra de stora åtgärderna som krävs för att kunna minska vårt klimatavtryck och ta hand om vår miljö. Så hälsa och miljö- och klimatarbetet, de hänger väldigt nära samman. Tack, Gabriel. Jag vänder mig nu till dig, Lotta, och dina reflektioner från vad du har hört utifrån ditt perspektiv och där du arbetar och verkar. Varsågod. Tack så mycket. Hör ni mig okej? Ja. Toppen. Ja, något som jag verkligen tar med mig från den här rapporten är just fokuset på klimatförändringar. Och som känns så är ju klimatförändringar verkligen en hjärtefråga för den unga generationen. Men tyvärr så har ju klimatfrågan väldigt länge porträtterats som en fråga som handlar om djur och natur, men inte riktigt om den mänskliga hälsan. Och att den här rapporten verkligen gör det så tydligt att klimatförändringar handlar om barnens framtid, det handlar om vår hälsa. Det tycker jag är otroligt viktigt. Det är ju vi barn och unga som kommer att leva med konsekvenserna av klimatförändringar. Och som vi vet så finns det ett enormt engagemang i vår generation för den här frågan. Så jag tror att det är ett utmärkt tillfälle att också engagera barn ännu mer i barnrättsfrågor och barnhälsa mer brett. Något som jag även tycker är väldigt viktigt som lyftes fram både i den här lilla filmen men även under de olika talen och i rapporten i stort, det är just att barn är verkligen inte en homogen grupp, utan
barn världen över är sårbara, men på väldigt olika sätt. Vi måste ha ett holistiskt och även intersektionellt perspektiv, att barns sårbarhet interagerar även med flickors sårbarhet och den extra sårbarhet som barn i låg- och medelinkomstländer har. Till exempel för klimatförändringar så vet vi att kvinnor drabbas mer. Och vi vet att de som bor i låg- och medelinkomstländer drabbas mer. Så att jag tycker det är väldigt viktigt att vi bär med oss att barn är en enorm grupp. Och att vi måste inkludera alla barn. Inte bara de som redan är engagerade eller bara barn i länder där det finns mer plattformar för barn att uttrycka sig. Vi måste se till att de barnen som inte är en del av diskussionen verkligen får den platsen. Tack så jättemycket Lotta, och det är så otroligt viktigt det du lyfter på barnkonventionens dag, att det står ju faktiskt barnets rättigheter, och det enskilda barnet kan behöva väldigt olika stöd för att utvecklas i sin fulla potential. Så jätteviktig poäng. Då vänder jag mig till dig Ole Petter. Dina tankar nu efter att ha lyssnat på presentationen och på dina medpanelister här. Ja, det är ju som jag sa en fantastiskt bra rapport på många sätt. It's a call to action. Den säger ju att vi måste agera och vi måste agera tillsammans. Så, och delaktighet, det är jätteviktigt. Men jag tänker kanske att se detta lite mer historiskt. Som Gabriel sa, vi pratar ju nu om hälsa. Men det är ju inte hälso- och sjukvården vi nu pratar om. Vi pratar om hela samhället. Och detta har ju varit en utveckling. När vi nu utmanar planetens gränser så ser vi att hälsa kommer in i alla sektorer i samhället. Vi ser att alla utmaningarna som vi har när vi nu utmanar planetens hälsa, de kan ju drabba och drabbar barn redan nu. Så vi har en jättestor utmaning. Lite historik. 2008, Michael Marmot var här i fjol och han introducerade ju de socioekonomiska determinanter för hälsa. Vi började att tänka socioekonomiska skillnader, att det påverkar hälsa och inte minst barns hälsa. Men så ser vi att vi kan gå ett steg vidare. Jag ledde ju själv en kommission, Lancet-kommission, som introducerade då de politiska determinanter för hälsa. För över de socioekonomiska determinanter så har vi ju det politiska nivå. Och det är ju det som nu står fram som så jätteviktigt. För det är ju där man ser att man påverkar det som också kronprinsessen tog upp. Detta med reklam, sociala medier, hur man regulerar tillgång till hälsosam mat och den typ ting. Och detta händer ju på politisk nivå. Så jag tänker ju att vi måste reintroducera konceptet socioekonomiska men också politiska determinanter för hälsa i vår diskussion. Och därför så är jag så optimistisk för det som hände i januari, jag refererade ju till det i mitt tal. Det var ju att för första gången tror jag på lång tid så möttes alltså fem utskott i riksdagen. Fem utskott, Akko Ankerberg tog ju initiativ till detta, hon ska ju prata senare idag, för att prata om hälsa och inte minst psykisk ohälsa hos barn. Det är ju den vägen vi må gå. Och få de olika sektorer och så olika politiska utskott i riksdagen och politiska kommittéer i andra sammanhang till att prata samman om hur man får till en bättre barnhälsa. Det är vägen. Och då är det ett nyckelord. Forskning är viktig. Vi vet obegripligt mycket nu om barnhälsa. Men vi måste ta forskningen upp till det politiska nivå. Det är detta nyckelordet som inte har varit nämnt i denna webbinariet så långt, och det är implementering. Vi måste implementera kunskap och forskning helt in i politiken. Då är det vi kan få en bättre barnhälsa. Tack. Tack. Och tack Stefan och Mariam som också sitter med oss här och lyssnar framförallt under det här passet, men också att kan komma in och komplettera och svara på frågor. Apropå politiken, Gabriel Wikström, du sitter, skulle jag säga, på ett av de viktigaste uppdragen i Sverige just nu, nämligen att göra Agenda 2030 till verklighet nationellt och lokalt. Hur gör man?
Vad kommer vara dina tricks och knep? Det blir väldigt bra övergångar här, för jag skulle faktiskt vilja börja där Ole Petter slutade. Gör så. Och det handlar om implementering. Alltså mitt huvudbudskap någonstans är att vi behöver inte så hitta på så himla mycket nya metoder eller tekniska innovationer eller liksom såna, den typen av lösningar, utan det handlar om att implementera den kunskapen vi redan har. Mm. Och tar vi bara på det sociala området till exempel, så vet vi att det forskas oerhört mycket i Sverige och övriga världen, där man tar fram nya metoder, allt ifrån droganvändning till hur man ska jobba med barn i utsatta familjer och utsatta områden med mera, med mera. Men det finns ingen central institution i Sverige som förvaltar dessa metoder, vilket gör att de förfaller efter ett par, tre år, och man måste kanske göra omforskning eller åtminstone investera nya pengar igen. Och det här är ett exempel på ett problem som är helt lösbart, och där staten skulle kunna spela en väldigt stor roll, men man gör det inte därför att myndigheterna är oorganiserade och så vidare. Vad skulle krävas där då? Det som krävs, det är att man får att vi pratar ju om att samordna hela samhällets olika aktörer. Det är jättesvårt, va? Men det skulle vara enormt viktigt om bara staten kunde samordna sin egen politik och sina egna myndigheter. Idag, jag menar, både du och jag har erfarenhet ut av regeringskansliet, där regeringen, samma regering, ger nästan identiska uppdrag till olika myndigheter som sen inte pratar med varandra utan ska ut och försöka fullgöra de här. Det funkar inte. Man måste se till att staten håller ihop. Det är för att det är vägen framåt för att också kunna jobba både gentemot kommuner och regioner, men också mot näringslivet, civilsamhället och andra. Så att staten är någonstans nyckel i det här jätteviktiga arbetet. Mm. Det här, den andra frågan som vi lyssnar på, vi hörde Isabelle Axelsson från Fridays for Future i morse på tv, och hon kommer med senare. Det här att vi vet allt detta och vi gör det ändå inte, och vi har till och med identifierat kanske då de strukturella utmaningarna. Vad är det, vad ska jag säga, för game changers? Jag tänker på ungas deltagande. Om till exempel du i ditt uppdrag får med fler barn och unga i de här strukturerna som du jobbar med, kan det vara en av de här faktorerna som gör den här transformeringen, eller vad är det för faktorer du ser som ska få förändringen att ske? Det tror jag absolut. Jag tror att barn och unga, vi pratar ju ofta om barn och unga och deras framtid, det är vad den här rapporten lite grann handlar om. Men barn och unga, det är inte bara framtiden, utan barn och unga också nu. Det vill säga att barn och unga sitter på unika erfarenheter och kunskaper som man måste föra in i det politiska systemet, in i beslutsfattandet. Ofta när man gör detta så sätter man ju barn och unga vid väggen, och så får de riktiga beslutsfattarna sitta och diskutera problem och så säga, men nu har vi involverat barn och unga. Vi måste ändra på det. Barn och unga måste in till bordet. Mm. Och jag tror att det handlar om på alla nivåer. För ett antal år sedan så hade man ju många försök i Sverige med till exempel elevmajoritet i gymnasieskolornas styrelser. Det togs bort. Men det var ju jättebra sätt att säga, visa vilka som är viktigast i skolan och vilkas erfarenheter som måste tas tillvara. Jag skulle vilja se mer av den typen av arrangemang där man faktiskt ger reell makt till barn och unga. Det låter väl utmärkt, Jenny? Ja, och jag var ju faktiskt med på den här utskottsöverskridande utfrågningen som Ole Petter pratade om här. Och minns verkligen hur förvånad jag blev över att det här var nyhet. Varför jobbar man inte på det här sättet? Och jag har faktiskt en fråga till dig, Ole Petter. Vad kan den medicinska världen och forskning och utbildning och inte minst det arbete som ni gör på KI, vad kan ni göra för att vi ska nå målen Agenda 2030 och för att göra verklighet av barns rättigheter? Ja, det är ju ingen enkel lösning på detta på något sätt. Det är ju komplext. Men det allra viktigaste, det är ju att skapa ett engagemang för dessa hållbarhetsmålen. Det som har varit ett problem, nu ser jag på Gabriel här och hoppas han håller med, det är ju att det är så många mål, 17 mål, 169 delmål. Det är så komplext för alla, och det tror jag har varit ett problem för att få engagemang. Men tänk nu, om vi använder barnets hälsa som ingång till dessa hållbarhetsmålen, då förstår vi ju hur allt hänger samman. Då kan vi ju presentera dessa hållbarhetsmålen på ett sätt som alla i samhället kan förstå och skapa engagemang. Se på dessa hållbarhetsmål som ligger där borta nu. Barns hälsa kommer ju in självklart redan i mål 1.
fattigdom, no poverty. De socioekonomiska skillnaderna betyder så mycket. Rent vatten. Här står det hunger. Alltså allt som har med mat att göra. Vi pratade om fetma och vi ska prata om diabetes 2 som man utvecklar senare i livet på grund av fysisk inaktivitet. Allt kan kopplas faktiskt till barnas hälsa och det kan funka som en ingång till hållbarhetsmål och skapa ett engagemang. Och vi hade här i fjol 500 studenter i denna salen. Det är det som ska till att få barnen med och studenterna med för det som ju är tråkigt, det är ju att barn och unga ofta har kommit längre i sina funderingar och i sin kunskap om dessa hållbarhetsmål än vi som lärare har gjort. Vi måste ta igen detta och lägga till rätta för att facilitera engagemanget hos unga och barn. Och engagemang är det viktigt. Hur kan man skapa engagemang? Vi skapar engagemang här och nu. Och vi skapar engagemang med att få studenterna med. Och vi skapar engagemang ved att visa till hur alla dessa hållbarhetsmålen hänger ihop. Det är den måten vi, tror jag, skapar engagemang på. Tack. Jag tänker vända mig till Lotta. Så härligt att du är verkligen med oss. Vi ser dig på en stor skärm här framför oss. Och Lotta, du har ju gjort någonting väldigt intressant och relevant i din organisation. Nämligen har tagit den här rapporten som vi pratar om och låtit just barn och unga få reflektera och dra sina slutsatser och komma med förslag. Vad kan du säga? Vad ger du och ni för tips för att få saker att hända nu? Ja, jag vill verkligen ge lite av den krediten till Fight som då anordnade den här konsultationen. Jag var en av deltagarna och Fight är då Swedish Institute for Global Health Transformation. Men vi hade ett väldigt intressant och givande samtal med bland annat Stefan då under våren där vi pratade om rapporten. Och vi var väldigt tacksam av att få chansen att vara en del av den här dialogen. Men hoppas ju såklart även att detta är början på en dialog som kommer att fortsätta och att detta inte bara är, som precis nämndes, liksom någonting som man checkar av en lista eller en symbolhandling som ofta kan vara med ungas involvering. Just att det faktiskt är något som det som sägs också kan tas med in i fortsatt agerande och att det får en betydelse på det viset. Vi i gruppen som var med på den här konsultationen lyfte framförallt två saker. Det ena var psykisk ohälsa. Detta är ju verkligen ett folkhälsoproblem, inte minst i Sverige som precis nämndes. Och rapporten beskriver väldigt fint, om än oroväckande, hur kommersiella faktorer påverkar fysisk såväl som psykisk ohälsa. Men vi upplever även att psykisk ohälsa är ett mycket breda problem som behöver adresseras på andra nivåer. Exempelvis kommer ju klimatförändringar troligtvis förstärka den psykiska ohälsan. Så vi upplever att man behöver ta ett ännu mer omfattande grepp om psykisk ohälsa och se bortom även de kommersiella faktorerna, även om det såklart är ett växande hot. Den andra punkten som vi diskuterade mycket var just behovet av att stärka hela hälso- och sjukvårdssystemet, liksom välfärdssystemet. Och att punktinsatser inte räcker. Och det nämnde man ju precis att det finns 17 mål i Agenda 2030. Och att det ibland inom global hälsa blir att man jobbar väldigt separerat. Så att man har en grupp som jobbar med infektionssjukdomar, man har en grupp som jobbar med barnhälsa och en som jobbar med klimatförändringar. Men allt detta måste vävas samman. Och att just barnhälsa kan vara klistret som får alla de här konversationerna att samarbeta och på det viset faktiskt göra att vi når hela vägen fram. Tack så mycket Lotta. Jag tänker nu när vi har Gabriel Wikström här som verkligen har ett så viktigt mandat att jobba med Agenda 2030. Vad har du för konkreta förslag till honom och det arbetet nu? Hur vill ni komma in? Kan ni komma in? Vad har du för förslag? Ja, det är en fantastisk möjlighet som vi får här. Och jag tror som sagt att det här är bara början på en kontinuerlig dialog mellan barn och unga och beslutsfattare och makthavare.
Det är i alla fall något som jag hoppas på. Sen som sagt tidigare så tror jag att det är väldigt viktigt att vi engagerar alla barn och unga. Det räcker liksom inte med de som redan är engagerade, utan vi måste nå de som är mer marginaliserade, både i Sverige men även globalt. I Sverige så har vi ju tyvärr även växande ojämlikheter. Och på det globala planet så finns det exempelvis 350 miljoner barn och unga som bor i konfliktdrabbade områden. Och dessa barn är ju såklart bland de allra mest sårbara och har väldigt, väldigt små möjligheter att påverka sin egen livssituation och deras egen framtid. Så jag tror att fortsätta inkludera barn och unga, som jag tror Gabriel själv nämnde, se till att det som unga säger faktiskt, att unga faktiskt får makt. Att det inte bara blir ord, utan att de orden har möjlighet att bli till handling. Och se till att en mångfald av barn och unga inkluderas. Att det inte bara är en ungdomsrepresentant, utan vi vill ha många barn och unga vid bordet. Och sen, sist men inte minst, så tror jag på att formalisera plattformar för barn och unga att utöva makt. Exempelvis har i Sverige möjligheten att ha ungdomsrepresentanter vid olika FN- och EU-möten där man är en del av regeringsdelegationen. Och jag tror att skapa den typen av strukturer där barn och unga har en naturlig del av det som sker, det tror jag är jätteviktigt. Stort tack Lotta. Du visar ju tydligt kanske hur unga människor har det lite lättare att hålla de här två tankarna i huvudet samtidigt, nämligen det globala och det nationella. Ja, Jenny, vi har börjat närma oss slutet här för paneldiskussionen. Du får möjligheten att ställa en fråga till. Ja, då har jag en fråga till Ole Petter igen. Hälsosituationen globalt har genomgått en positiv utveckling de senaste decennierna och många sjukdomar är nu på tillbakagång. Vad har forskningen för betydelse för detta? Det var en stor fråga. Det som jag tror är det allra viktigaste när man tänker forskning framöver nu i mer global kontext, och det är ju inte minst begreppet resiliens, motståndskraft, samhällets motståndskraft. Det har ju mycket med beredskap att göra inför nästa pandemi och nästa kris som vi vet vill komma. Det vi ser idag och som forskningen visar idag, och det har ju varit nämnt tidigare, det är ju att samhället har ju inte den motståndskraft som behövs när en kris kommer. Och vem är det som drabbas först? Ja, det är barnen. Så jag tänker ju att en viktig uppgift för forskningen också här på KI, det är att se vilka kunskapsluckor är det som är avtäckt nu i denna krisen. Vilka samverkansluckor är avtäckt? Hur kan vi genom forskning nu se till att vi kan bygga en bättre beredskap i hela samhället så att barn inte drabbas så lätt nästa gång det kommer en kris? Och resiliens, motståndskraft i samhället, tror jag är något av det vi verkligen måste tänka på framöver till det bästa för barnen. Så viktigt. Jag känner hur varje stol vibrerar här av liksom vilja att engagera sig och handla. Vi tar bara en kort reflektion tillbaka till Stefan och Mariam. Vad gör vi nu då? Vad är rekommendationerna? Stefan och sen Mariam, varsågod. Jag tycker att huset brinner, som Greta säger. Det här är inte några abstrakta mål på färgglada kartonger. Det här är inte något gulligt. Det här är ett existentiellt hot mot mänskligheten. Och mänskligheten representerad av våra barn. Och vi behöver göra de här sakerna, men vi behöver också ansvarsutkrävande. Därför så föreslår vi faktiskt i en debattartikel idag att vi inrättar ett barnpolitiskt råd, precis som vi har ett klimatpolitiskt råd, som bedömer huruvida samhällets samfällda insatser är tillräckliga eller bara symboliska. Tack. Mariam? Det som gör mig optimistisk är att lyssna på Ole Petter och Gabriel och på vår kollega på sajt. När ni talade så tänkte jag på det faktum att de där målen, om vi fokuserar på barn så får vi ett ansikte. Det blir en mänsklig fokusering som vi ju inte har annars om vi inte får in barnet och barnets dimension. Så jag ser verkligen föreningspunkten där. Och det som har sagts här, jag menar, det är så fantastiskt. Du, Ole Petter, du är ju chef på en medicin
medicinska institutioner. Du talar inte sjukdomar, du talar om hälsosystem, politiska faktorer, allt det som är väsentligt för det som ni båda har nämnt, nämligen implementering, att gå från rapport till att implementera. Så jag tycker att det är en väldigt fin start på denna rörelse, och det var därför Stefan och jag var så angelägna om att vi skulle ha en lansering i Sverige. För du nämnde det här med att Sverige kan. Vi kan om vi förenas nu tvärsektoriellt kring den här frågan. Jag tror att det kan bli en modell för resten av världen. Och jag tror att världen förväntar sig att vi ska ta ledningen. Kort också ord från dig och sen från Gabriel. Summera upp något av det som vi har hört idag. Och det som jo, vi ser i denna pandemin i covid-19, det är ju hur extremt viktigt hälsa är. Vi ser på SAIT, Svensk institut för Global Health Transformation. Ja, vi behöver Global Health Transformation, men vi måste gå ett steg vidare, ser vi i denna pandemin. Vi måste ha en global transformation för hälsa. A global transformation for health, intet mindre. Så viktig är hälsa, och vi ser det inte för man får en kris av denna dimension. Tack. Gabriel, sist men inte minst, vår nationella samordnare för den här fantastiska agendan som vi pryder våra kläder här idag. Jag kan väl egentligen bara travestera Michael Marmos som redan har nämnts här, och det är ju djupt tragiskt när ett fattigt land misslyckas med att erbjuda barn och unga hälsa och utbildning. Men det är moraliskt oförsvarligt när ett rikt land som Sverige misslyckas med att göra detsamma. Och det är någonting som vi måste ta till oss. Alltså, vi har alla resurser i världen för att lösa de här problemen. Vi har gjort det förut, men ändå är Sverige det land, ett av de länder inom OECD-området där fattigdomen ökar snabbast. Och som Olle Petter sa, vilka är det som drabbas hårdast? Jo, det är barnen. Så en samling kring barnen tror jag inte bara är självklar, utan den är naturligtvis helt nödvändig. Stort tack för det här fantastiska panelsamtalet, och tack till dig Lotta som har varit med oss, och tack till alla ni som lyssnar och lär och blir engagerade. Stort tack till er. Ni kan sitta kvar en liten stund. Jag lämnar över ordet till dig, Jenny. Ja, verkligen. Jag är så glad över att ha denna fantastiska skara människor på plats. Men nu är det dags för att lyssna på några av våra huvudpersoner kanske, nämligen barnen. För nu ska vi titta på en film där vi har frågat barn vad de tycker och tänker om sina rättigheter nu när barnkonventionen blivit svensk lag. Tips till er vuxna! Lärare ska vara rättvisa mot alla elever. Alla är lika värda. Om inte barn får tugga tuggummi i skolan, då borde inte vuxna göra det. När vuxna inte kommer överens så drabbas barn. Stoppa huliganer på fotbollsmatcher så att barn också får gå på matcherna. Det tycker vi är orättvist. Vi vill också gå på matcherna. Jämställdhet mellan kvinnor och män. Kvinnor och män ska ha lika mycket lön. Vi barn måste rädda miljön. För vuxna kastar skräp i naturen. Medan de säger att vi inte får kasta skräp. Varför säger vuxna att barn ska ta ifrån sig mobilen när de använder den själv? Barnarbete måste stoppas. Vi ska vara rättvisa mot stora och små barn. När vi ropar på hjälp så dröjer det typ en timme innan vuxna kommer. Vi behöver hjälp med läxorna, så vi tycker att det är orättvist, för att Vi ska inte behöva vänta en timme på att vuxna ska komma och hjälpa en. Vuxna får inte slå barn.
Där har vi flera orättvisor och också bra att bli påmind om att vi inte alltid lever som vi lär, vuxna alltså. Det är viktigt att vi lyssnar på barn och unga och involverar dem och precis som här låter deras röster bli hörda. Så stort tack till alla ni som varit involverade med att ta fram den här filmen. Tack, fantastiskt. Nu så är det dags, Jenny, för oss att bjuda upp nästa fantastiskt viktiga person. Och vi har inte mindre än den fantastiska idrottskvinnan Kajsa Bergqvist, tillika UNICEF-ambassadör, som ska komma upp här på scenen. Varsågod, Kajsa! Välkommen att ställa dig här. Tack så mycket. Underbart. Tack jag tänker mycket. Du, ja, där står du, så just jag här. Ja. Välkommen. Tack. Roligt att se dig igen. Tack så mycket. Roligt att vara här. Du har ju också hört slutsatserna i den här rapporten och hur många barn det är som inte får vara med, som inte kan vara med, som inte rör på sig tillräckligt, som inte får möjligheterna att få må sitt bästa jag och ha en god hälsa. Mm. Hur tänker du när du hör detta? Jo, men jag känner ju, det finns ju så många aspekter av det här. Min ingång kommer ju lite grann från mitt idrottsliga bakgrund och perspektiv. Och där känner jag också att idrotten kan föra en viktig roll. Och där har ju UNICEF nu också tagit initiativ att engagera sig i idrotten, vilket jag tycker är fantastiskt. Men jag tänkte faktiskt börja på ett helt annat sätt. Gör så. Jag tänker så här, nu har ju alla suttit här ett tag. Säkert framför sina datorer och följt den här jättespännande, måste jag säga, diskussionen och paneldebatten här som har varit. Men ibland kan det vara bra att röra på sig lite grann. Eller hur, det är det vi säger. Ja, exakt. Så jag tänkte, jag ska inte köra något mördarpass med er, jag lovar. Men vi ska köra en liten jumpa-session, en liten stretching bara för att liksom få igång blodcirkulationen, att ni pignar till lite grann igen. Så jättebra om ni orkar. Jo, men gör det nu. Framför redaktorer bara ställer upp. Och ska vi köra lite bara stretching. Jag tycker när man sitter så här lite för mycket på dagarna att man ofta blir lite stel i axlarna och nacken och sånt där. Så jag tänker att vi börjar i den ändan. Mycket, mycket lätt. För att få igång blodcirkulationen här så börjar vi att rulla lite grann. Jag ser ju inte vad ni gör nu här framför era egna datorer, men jag hoppas att ni hänger på. Så vi kan köra 10 varv åt det hållet. Och så tar vi 10 varv framåt. Duktiga ni är. Jätteduktiga. Så. Skaka loss lite grann. Och sen så tycker jag att vi kan stretcha. Här brukar jag också bli lite stel när man sitter för mycket. Så att ta tag, ena handen över huvudet så här. Och så stretchar vi först lite åt andra hållet. Och så här. Och dra verkligen så att det sträcker i den här muskeln här. Så, vad bra. Nacken får man vara lite försiktig med. Men du kan ta en hand så här över. Och så sakta den här andra handen rakt ner. Dra så att det drar lite grann här på sidan. Och åt andra hållet. Så, bra. Och bara för att få igång benen lite grann nu också då. Så kör vi lite såna här klassiska knäböj. Ut med tårna lite grann så ni inte står med dem rakt fram. Och så kan ni ha händerna så här framför er. Och så kör vi 10 stycken såna här också. Så är ni igång sen! Yeah! Så, nu har jag tappat räkningen men vi kör 3 till. Så! Gud vad bra, vad duktiga ni var! Fantastiskt. Vad bra. Kajsa stannar kvar lite stund till. Wow. Ja, fysiskt aktivt, eller kör. Jag menar, ja, jag kör. Man känner ju direkt hur bra man mår, eller hur? Ja, exakt. Av rörelse. Ja, men fysisk aktivitet, det är ju någonting som vi alla mår väldigt bra av och inte minst våra barn och ungdomar. Och fysisk aktiviteten, det är ju bara en sak egentligen av idrotten. Sen är det ju också väldigt mycket den sociala tryggheten man kan få om man är med i en idrottsförening. Och jag måste säga, när jag växte upp
så var ju idrotten och min idrottsförening då, Tureberg, det var ju som liksom min andra familj. Mm. Och just den där sociala biten och tryggheten blev extra tydligt för mig precis, kan man säga, när jag var på väg in i tonåren. När jag liksom var sådär, jag skulle fylla 13 år. Jag kämpade på, jag tyckte det var jättekul att idrotta, jag var med i allting. Jag spelade fotboll, jag spelade volleyboll, jag åkte konståkning. Det var liksom, jag försökte mig på alla idrotter som bara fanns. Men som det blev där liksom, när man precis höll på att bli vuxen, så växte jag väldigt mycket. Jag växte 10 cm om året, tror jag. Och då hänger ju inte riktigt kroppen med. Och jag var skadad. Jag var skadad överallt nästan. Men allra värst var det mina knän. Så jag kunde liksom inte göra de här grejerna som jag tyckte var roligast. Jag kunde inte springa. Jag kunde inte hoppa. Och jag kunde inte vara med på många övningar sådär, som var på då träningen när man var där. Mm. Och då kommer den här sociala aspekten liksom, och tryggheten att tillhöra en förening in så väldigt tydligt. För när jag gick till träningen så var det ju liksom inte bara då, som det kanske blev sen, mycket med prestation och att man ville slå rekord och bli bäst i världen. Utan jag gick dit för att träffa mina vänner i träningsgruppen. Man hade trygga vuxna som på kansliet man sprang upp och hälsade på. Tränare, ledare. Och man sprang ut och in ur vaktmästarnas liksom lilla kontor där. Man skulle hämta kulor och spjut och häckar och allt vad det var för att liksom hjälpa till. Och så där var det flera år för mig. Så hade det inte varit för också den här sociala tryggheten och nätverket som jag fick av att vara med i en förening. Då hade ju inte jag hängt kvar och sen liksom gått vidare att göra andra saker med idrotten. Och det är jag ju otroligt tacksam för idag, måste jag säga. Så när idrotten, när det blir rätt, så kan ju idrotten ge en otrolig självkänsla till de som håller på och just det här sociala, trygga nätverket. Mm. Men det är ju inte alltid så. Nej. Och det är ju det som man måste komma ihåg, för idrotten kan ju också med det här stora ansvaret som faktiskt idrotten har, eftersom det fyller en sån viktig funktion, så måste man ju också tänka på alla de andra bitarna som faktiskt inte blir rätt alla gånger. För det finns situationer i idrotten där barn faktiskt far illa och att det kan bli en negativ del att vara med i en idrottsförening istället för något positivt. Det kan handla om flera saker. Det kan handla om utanförskap, att man inte känner att man riktigt får vara med för man kanske inte är som alla andra. Det kan hända att tränare och ledare bara leder och inte lyssnar på barn och ungdomar och att man behandlar barnen orättvist. Och det kan vara så i värsta fall att barn utsätts för kränkningar och ibland till och med fysiska övergrepp. Och det här måste vi liksom stämma emot, för så här får det ju inte vara inom idrotten som har en sån viktig del i samhället och för barns liksom fostran och uppväxt. Och därför så är jag väldigt stolt att jag får engagera mig nu som ambassadör i UNICEFs nya projekt som heter UNICEF Love Sports, som sätter igång nu. Och UNICEF Love Sports, det syftar till att stärka barns rättigheter inom idrotten. Och med barnkonventionen som grund så vill vi tillsammans med samarbetspartners skapa en trygg och barnvänlig idrott för alla som är med. Och det där är så oerhört viktigt, för att idrotten, det ska ju vara en rolig och trygg plats för barn och ungdomar. Inte bara sådär som jag kanske höll på och tänkte att jag skulle slå världsrekord hela tiden, utan det måste få vara både och. Och för att få in barn i idrotten, det är ju väldigt viktigt, något jag brinner för. Men sen, en annan aspekt på det, det är ju också att få kommuner att planera när man bygger till exempel nya bostadsområden, att det finns plats för lek och fysisk aktivitet i dem. För det är ju så, om det liksom inte finns något fysiskt utrymme att hoppa och leka och spela fotboll eller bara busa runt, så får man ju också mer stillasittande barn. Och det vet vi hur det påverkar både fysisk och psykisk hälsa, både när de är ungdomar men också sen som följer med upp i vuxen ålder. Så att UNICEF,
Vi söker nu företag som kan vara med oss och stötta det här initiativet. Och jag hoppas i alla fall att någon eller några av ni som har lyssnat på det här idag vill vara med oss på den här resan som vi ska göra. Eller hur? Tack Kajsa. Ja. Nej, men det tack. Hoppas vi verkligen. Som du säger att alla barn har rätt att bli sedda. Och för alla barn kanske inte skolan är där man har blommat ut. Och då blir fotbollsträningen, då blir höjdhoppningen så otroligt viktigt. Och att alla de ledare som finns runt barn, ja alla vuxna som jobbar med barn, ska faktiskt kunna veta hur man lyssnar på barn, hur man ser alla barn, ska kunna göra verklighet av barns rättigheter. Mm. Och det är detta som vi vill göra med hela Idrottssverige och en massa företag hoppas vi. Tack för att du kom och värmde upp tack. Oss och fick oss att må ännu bättre. Stort tack Kajsa. Tack. Och Kajsa nämnde ju också den så viktiga lokala nivån där barns liv pågår och där man kan göra en enorm skillnad. Ja men verkligen, det är ju oftast på den kommunala nivån som barnet rör sig i skolan och i föreningsliv och så vidare. Så det är ett otroligt viktig del i barnets liv. Så nu ska jag alldeles strax presentera två stycken från som är diplomerade barnrättskommuner för UNICEF Sverige. Men först så ska jag berätta lite om den här metoden. Och det är en metod som är utvecklad av UNICEF globalt. Och den globala benämningen är Child Friendly Cities. Och det här är en metod som syftet är att göra det möjligt för barn, unga och vuxna att samarbeta. Och varför ska man göra det då? Jo, det är för att bättre kunna utvärdera och förbättra skolor, städer och samhällen. Och det här är en metod som UNICEF Sverige erbjuder kostnadsfritt till alla Sveriges kommuner. Och varför ska man då göra det här? Jo, men det är ju viktigt att man inte, att det här inte blir ett uppdrag för en person. Arbetet med att göra barns rättigheter till verklighet måste genomsyra hela kommunens verksamhet. Och då pratar vi också samarbete med näringsliv och föreningar. Och med det sagt så vill jag nu välkomna vår andra panel som kommer ske digitalt här. Och med oss på länk har vi nu Anna Ragen, kommunfullmäktiges ordförande i Karlskoga kommun. Samt Cecilia Ljung, folkhälsochef i Karlskoga och Degerfors kommuner. Och det här är då diplomerade barnrättskommuner för UNICEF Sverige. Välkomna! Tack så mycket! Och jag är Anna Ragen. Ja, exakt. Bra att vi tydliggör det här. För nu ska jag ställa, jag ska börja med att ställa frågor till dig, Anna. Mm. En av rapportens slutsatser är att berörda sektorer som på olika sätt arbetar för att nå en mer hållbar värld för barn måste vi arbeta med mer integrerat och mer tvärsektionellt. Kan du ge exempel på hur man på lokal nivå kan samarbeta för att till exempel stärka barns fysiska, psykiska och sociala välbefinnande och underlätta goda levnadsvillkor? Ja, tack, det kan jag gärna göra. I Karlskoga så har vi under flera år nu jobbat systematiskt med det arbetet där vi involverar såväl tjänstemän och politiken. Och jag representerar ju politiken här. Och det är alltså från nämndnivå upp till kommunfullmäktige som vi tar beslut kring de här frågorna. Samtliga nämnder jobbar också tvärsektionellt tillsammans då med förvaltningarna och träffas regelbundet för att diskutera de här frågorna. Och vi jobbar, kan man säga, efter Demings kvalitetshjul då, där man planerar, genomför, utvärderar och omplanerar. Och det är så att det är ju fortfarande ett färskt arbetssätt, även om vi har hållit på några år. Så det kan ju vara så att det kommer upp till kommunfullmäktige
beslutsunderlag där vi ser att nej, men det här har inte gått igenom de instanser som krävs för att vi ska ha barnperspektivet, och då tar vi inte upp ärendet. Jag som kommunfullmäktiges ordförande äger ju faktiskt dagordningen och kan säga att nej, det här är inte rätt kvalitet på dokumentet. Vi har inte haft med barnperspektivet. Och det har hänt ett antal gånger. Senast var det när vi hade en motion om prostitution där barnutbildningsnämndens ordförande sa nej, men vi har inte beaktat barnens exponering nu genom internet där det förekommer barnprostitution inom 20 dates och annat. Så det ärendet gick tillbaks för vidare beredning. Vi har annat det vi då inom barnutbildningsnämnden såg att det fanns många unga som upplevde en otrygghet, och man identifierade det till just näthat och det som sker på nätet, och det är högaktuellt nu under covid-tider där en del faktiskt sitter hemma och inte har undervisningen ens på plats. När de går ur klassrummet, oavsett om det är på plats eller digitalt, så direkt så börjar kommentarer om vad man har sagt och gjort, hur man ser ut. Detta har nu tillsammans tvärsektionellt barnutbildningsnämnden, socialförvaltningen och folkhälsonämnden börjat diskutera tillsammans med universitetet att titta på en ny modell, utarbeta ett nytt koncept tillsammans. Och det är viktigt att det vi gör också utvärderas och baseras på akademisk och validerad kunskap. Hur har då coronapandemin påverkat ert arbete? Vi vet ju att det påverkar många barns situation. Ja, ska jag svara på det, så det är klart att det är starkt har påverkat starkt. Jag har själv en tonåring, så jag ser det. Vissa barn har ju möjlighet fortfarande att röra på sig, vilket är väldigt bra, för att det är den enda sociala kontakt de kanske får under en dag. De sitter, vi har i alla fall distansundervisning på vissa skolor nu, och då kan de få komma och idrotta. Otroligt viktigt. Det som är olyckligt är att gränsen går vid 2005, årskurs 2005 eller årgång 2005. Och det innebär att vi utesluter många nu från en gemenskap, den gemenskap som Kajsa pratade om förut med idrotta. Det här tror jag kommer få konsekvenser, och vi kommer tappa föreningslivet och idrotten. Och det här gäller nog att vi tittar på, Cecilia, hur vi kan återta det, för jag är orolig för folkhälsan. Likaså just måltiden, skolmåltiden, som är väldigt viktig för många barn. Även om det serveras skolmåltider under den här pandemin, så finns det ju risk för att man gör genvägar och inte tar emot den skolmåltiden för att man inte är på plats. Och då drabbas de som är svagast, de som inte har möjlighet att få en näringsriktig och tillaga mat annars under hela dagen. Men vi får utvärdera det här, men vi kommer definitivt få konsekvenser av detta och också göra insatser för barnens rättigheter och perspektiv ska förbättras efter det. Jag förstår ju att då coronapandemin såklart försvårar ert arbete för att säkerställa varje barns rätt. Men kan det vara så att, för att prata lite upplyftande här, på vilket sätt har barnkonventionen, när den blivit svensk lag, har det gjort att ni fått bättre förutsättningar, eller på vilket sätt har det förändrat, eller har det gjort att ni fått ett tydligare barnperspektiv och att det blir lättare att sätta barn i centrum, eller är det ingen skillnad alls? Ska jag först svara då? Ja, det var riktat till Anna där igen. Mycket bra fråga. Jag kan åberopa det hela tiden, och det är ingen som säger emot mig. Det är fantastiskt. Jag säger barnkonventionen och att vi är en barnrättskommun och att vi har tagit på oss att jobba systematiskt. Och det här är så att det är ingen som säger att det här är fel. Och det är lätt då när vi ska göra prioriteringar och säga ja, men nu kan vi faktiskt välja att prioritera barnens rättigheter först. Och jag har faktiskt fått väldigt bra genomslag på det. För nu är det ju så att våra politiker samtliga blir utbildade av Folkhälsonämnden och alla tycker det här är bra. För det medverkar också till att vi investerar i framtiden och vi blir en attraktiv kommun. Och det här brinner alla för, skulle jag säga. Det finns ingen politisk motsättighet i det här. Och då att jag som kommunfullmäktiges ordförande får chansen att driva de här frågorna utifrån demokratiperspektivet, som är jätteviktigt för oss, det är väldigt positivt.
fantastiskt roligt att höra och inte minst ett bra exempel. Nu vill jag ställa ett fråga till dig, Cecilia, för att jag vill veta lite mer konkret. Då. Hur arbetar du och ni mer konkret med metoden barnrättskommun? Och vilka resultat har ni sett av det? Tack för att vi fick komma hit som kommuner. Vi har ju många i Sverige. Jag tänker att dels när vi kan skoga Degerfors, jag har ju två, men också representerar andra kommuner som jobbar med precis de här frågorna. Och jag och Anna är ju två i kommunen, men vi skulle kunna vara ett rum här fullt av viktiga personer i våra kommuner som jobbar för att skapa förutsättningar för barnkonventionen. Och det är ett resultat av barnrättskommun, kan jag tycka. Kajsa sa innan att det är viktigt att vi jobbar tillsammans. Eller det var också du som sa att det är viktigt att jobba tillsammans, så att det inte är en person bara som driver frågan. Och det är ett resultat av barnrättskommun, att vi fått energi och en gemensam mål för arbetet. Både inom socialtjänst, skola, samhällsplanering, folkhälsa, kansli. Alla är ju viktiga, för man skapar olika förutsättningar i planering av gator, park eller vad det nu må vara. Så att det är ju, det här med organisationen är otroligt viktig. Och det har vi jobbat med det här året, att sätta fokus. Det här är också att vi har utgått ifrån, vad är det för behov som vi har i kommunen? Vilka förutsättningar har vi? Har vi kunskap eller inte? Vi har gjort en kartläggning så. Nej, men kunskapen var inte så hög. Och det var också det Anna sa, att några ärenden har återremitterats för att vi har inte gjort ett riktigt bra jobb. Så vi har jobbat mycket med utbildningar för att man ska också ha en kapacitet att ta emot. Det är en etisk aspekt, tänker jag. Om barn får veta sina rättigheter, så ska vi ta emot dem. Det ska ha rejält inflytande, helt enkelt. Men utifrån det då, så ser jag ett engagemang, att man också har fått idéer utifrån men mitt uppdrag är att jobba med samhällsplanering. Jag tar med mig barnrätt på det här sättet, att man får utrymme att göra. Så det var en effekt av barnrättsarbetet. Att man har flyttat fram positionerna, helt enkelt. Jag ser att skolan och förskolan jobbar oerhört bra. Vi sätter Degerfors exempel på att barn faktiskt också säger att de kan sina rättigheter bättre nu, efter att skolan är en rättighetsbaserad skola i många skolor där. Och kan skoga göra samma. Förskolan idag firar. Jag har jobbat hela veckan med barnkonventionen i en förskola, systematiskt. I samhällsbyggnad ska vi planera nya gator. Där har barn och unga varit med. Och det på ett nytt sätt upplever jag de senaste åren. Allting blir konsekvenser av att man bygger på det ordinarie arbetet, så att det liksom, man skalar upp, helt enkelt. Det tycker jag man har gjort otroligt bra. Sen har vi saker som vi behöver förbättra, såklart. Hela tiden, annars så skulle vi kommer aldrig vara i mål. I somras hade vi ferier och de hade fram jättebra idéer. Och det här är idéer som just nu håller på att bli Sveriges häftigaste lekpark. Vi kombinerar rörelse och samhällsplanering utifrån sommarungdomarnas idéer. Och sen så ska det här såklart jobbas med ungdomar. Men jättemycket, det sprudlar. Man blir ju superglad av att höra på det här. Och speciellt också blir jag extra glad av att höra att redan barn i förskolan vet om sina rättigheter. Jag träffar ju mycket barn och unga i högstadieåldern, ända upp dit och även äldre. Och de vet inte, och vet sällan om sina rättigheter. För det lär man sig liksom inte riktigt. Man får mest höra om sina skyldigheter. Men och vi har fått höra här att ni gör barn och unga delaktiga. Men vill du, Cecilia, berätta lite mer, hur gör man då om man ska göra barn och unga delaktiga rent konkret då? Om man har ett projekt eller någonting. Hur ska man göra? Hur ska man göra? Alltså det är otroligt viktigt att vara delaktig, om jag tänker utifrån varje människa. Jag får ett mer engagemang. Så man börjar där. Och det kräver att, om man tänker organisatoriskt först, så behöver vi ha en grund, och vi behöver också ha ett barnsyn, en gemensam barnsyn som är en del av den här utbildningen, att man faktiskt tycker att det här är viktigt på riktigt. Och parallellt med det så har vi jobbat med delaktigt inflytande, stärka barn och ungas demokrati, som Anna pratade om, kunskap om kommunen, men också att man får tydliga, det här kan vi vara med och påverka, vi skulle vilja ha med i det här. Exempel har vi i Karlskoga, ett ungdomsfullmäktige som är ett beredande organ som jobbar mycket för och med ungdomar. Vi har andra saker, till exempel
massor år sedan. Vi har jobbat och liksom försökt bygga på arbetet över tid. Men då hade vi ungdomsforum. Och resultatet där blev att vi vill träffa förtroendevalda och bara prata. Att man lär känna att det här också, det är också människa. Barn är människor och politiker också. Och det blir fikamöten. Så. Mm. Och det här har också resulterat i att man nu har möten på lunchen i skolorna. Inte just nu då, såklart. Nu kan vi inte ha besökare på skolorna. Men att man som förtroendevald då möter upp barnen där de är. Mm. Och pratar vardag. Med tanken att man ska lära känna och liksom stärka den lokala demokratin. Men det är ju olika vad man har för förutsättningar i kommunen, tänker jag. Sommarferier har väldigt många kommuner, vi har det också. Och använda de här resurserna som vi har, feriepraktiker eller annat, kunskap i skolan. Men det jag tycker är det viktigaste, det är att ha en samordning, både vad gäller barnens kommun, att man har en samordnare som driver det. Och även i delaktigt inflytande, att prioritera det så att det finns liksom på agendan en person som har uppdraget, det finns ett mandat och förutsättningar att jobba. Tack, väldigt bra flera exempel där. Som en sista avslutande här då reflektion till som ni båda får svara på. Är det här svårt? Jag tänker att som Anna tidigare sa, att men många vill ju ändå jobba med barn. Så det är ingen som säger att nej, det är inte bra. Men ändå så gör inte alla det här. Är det svårt? Ja, det är svårt därför att vi jobbar lätt efter våra vanor. Och det är ingen illvilja, utan det är så att man måste hela tiden bli påmind om som en checkpoint i checklister. Har vi tagit in barnrättsperspektivet i den här frågan? Är det här ur ett barnperspektiv? Hur ser det ut med barnkonventionen? Det är det man måste bli påmind om hela tiden. Och då har vi ju det så bra i Karlskoga att vi har folkhälsoförvaltningen som påminner oss hela tiden om detta och gör oss och utbildar oss så att vi är alerta på de här frågorna. Och inte minst nu när vi går in i mycket Agenda 2030-arbete så kommer det här väldigt bra in, tycker jag. Alltså, jo, det är svårt. Barnkonventionen har varit en konvention i 30 år. Och ändå nu är det lag, så det är klart att det är svårt. Annars skulle det inte behövas. Men jag tycker att om man tar det på allvar och man ger det plats och utrymme, att man tar och lär sig mer och på riktigt tänker att vad är det för barnsyn som vi står för och verkligen har det här genuina tänket. Och sen så handlar det inte om att alla frågor berör ju barn på ett eller annat sätt. Men att man också prioriterar och gör den här konsekvensbedömningen ibland inom politiken kanske, eller vi som jobbar med barn eller tjänstepersoner, att men vad berör det här barn? Får det konsekvenser för barn? Just det här arbetet tror jag är något som vi behöver skärpa och bli ännu bättre. För det är svårt. Och också stå för. Nu prioriterar vi har en målgrupp här i kommunen, kanske äldre, som måste prioriteras den här gången. Och då får det konsekvenser. Och kanske man säger, behöver vi göra andra åtgärder? Men att ändå tänka tanken. Jag tror att vi... hela Sverige behöver jobba med det här. Och vi har lagstiftningen i ryggen och jag tycker det är jättebra. Verkligen. Och tack jättemycket till Anna och till Cecilia för er medverkan här. Jätteroligt och bra med konkreta tips. Och kanske ett litet medskick till ni som tittar att det kan vara svårt, men var inte rädd för att det ger resultat. Tack så mycket för att vi fick vara med. Vi känner oss helt över det. Hoppas vi har inspirerat. Och nu lämnar jag över till dig, Pernilla. Tack Jenny, och vilket bra samtal, konkret. Vi har nu kommit till seminariets avslutande panel. Och den kommer väldigt väl illustrera det vi har tryckt på här idag. Att vi behöver engagemang och handling från alla samhällets delar. Från alla sektorer, från olika delar. Från beslutsfattare i politiken, från näringslivet och ifrån civilsamhället. Och såklart, som inte minst barn och unga i klimatrörelsen påtalar, att vi alltid har vetenskapen, datan och kunskapen med oss i det vi gör. Så jag är väldigt glad nu att få välkomna upp på scenen våra tre panelister som ska vara med oss här i vår soffhörna. Och en av våra panelister, Akko Ankarberg, som vi har den stora äran att få med oss digitalt. Så välkomna upp allihopa, Jan Bergtoft,
Sveriges konsumenter. Carl Bennett, huvudägare till Getinge och Arjo. Akko Ankarberg, härligt att se dig. Nu tittar jag rakt på dig här framför din fina bokhylla. Ordförande i riksdagens socialutskott och mycket engagerad i barnrättsfrågor. Och inte minst Tobias Alvén, docent i global hälsa vid Karolinska institutet och också ordförande i Svenska läkarförbundet. Nu kommer jag vandra bortåt här till den här fantastiska panelen och sätta mig nära, men inte för nära. Så här gör vi. Varmt välkomna allihopa. Vi kommer inleda med att var och en kommer att få reflektera. Jag och vi är säkra på att det är många tankar, kanske också en del nya tankar och idéer som kommer upp när man har hört den här presentationen och lyssnat på övriga panelister. Och jag skulle vilja börja med att ge ordet till dig, Akko, som ändå sitter lite längre bort och kan behöva känna sig ännu lite mer nära oss. Så varsågod, du får inleda med 2 minuter. Tack så jättemycket, Pernilla, och tack för en väldigt spännande förmiddag. Ja, man får alltid nya tankar när man lyssnar till människor. Och barn är människor. Och det är så ofta slående att vi egentligen vet att vi måste ha det breda perspektivet. Att vi måste lyssna på barn, att vi måste ta in alla samhällssektorer. Och ändå hittar vi så många skäl till att inte göra det. Det vanligaste är att vi brukar inte göra så. Och därför är jag så glad att höra kommuner som prövar nya arbetssätt. Och även om de själva säger att det tar tid innan man kommer in i det och man får bakslag ibland, så vill jag att vi alla prövar nya arbetssätt. Om vi inte ser att saker och ting hänger ihop, då kommer vi inte att lyckas. 2 exempel. Det ena, bygger vi en ny fin skola, men inte se till att skolvägen dit är säker så att man kan ta sig dit på ett säkert sätt och allra helst att man både kan promenera eller cykla dit. Ja, då blir det ju ingen bra skolgång. Eller när vi förväntar oss att barn ska lyckas i skolan, vilket vi gör, men ändå inte beaktar hur mår du? Och se till att vi kan stödja och stötta i det som gör att du kanske inte mår så bra, men som inte har direkt med skolan att göra, men som berör allt annat i mitt liv. Vi måste alltså se till att vi plockar in allt det som rör barn och barns hälsa i fokus. Det tycker jag är en god vägledning. Det får oss att behöva använda alla samhällssektorer och jag vill gärna medverka till det. Tack så mycket för de inledande orden. Jag vänder mig till Carl Bennett. Då får du ordet att ge oss dina reflektioner så långt. Varsågod. Ja, nej, det här var ju en intressant och lärorik förmiddag. Jag håller med Anko där. Det här är ju ett område som för det första är viktigt och för det andra där vi kan flytta fram positionerna. Jag representerar ju näringslivet och jag kan med glädje konstatera att vi är många svenska företag som tycker det här är viktigt. Det är klart att det som är grunden för oss är att vi är anslutna till FNs mål Global Compact. Vi försöker ha ett strukturerat arbete, men vi gör också saker ute i världen. För mig och för oss är utbildningen grunden. Och det är det som vi försöker skapa för barnen i de länder vi agerar. Jag tar ett exempel. I Indien är vi 12 svenska företag som har gått ihop med att försöka skapa och öka förutsättningarna för att barnen kommer till skolan, för att barnens utbildning blir bättre. Och vi gör gemensamt ett projekt i Assam-regionen uppe i nordöstra Indien, där vi tillsammans med Pratham, som är en indisk utbildningsorganisation, verksamt sedan 1995 och har lagt sin kompetens tillsammans med MIT i USA. Och så har vi ett utbildningsprojekt där man ökar läsförståelsen och den matematiska kunskapen och ser till att föräldrarna är engagerade i detta. Vad blir det för resultat av detta? Jo, vi gör en oberoende utvärdering varje år för att se vad blir det? Blir det bra?
Hur kan vi liksom se till att det blir ett ordentligt resultat? Så det sker en oberoende utvärdering och jag tycker det är ett exempel på att vi går från ord till handling. Så att för mig, om man ska öka förutsättningarna så börjar det med utbildning och den ska vara jämlik och det här är ett bra exempel. Tack så mycket. Härligt med konkreta initiativ. Då vänder jag mig till Jan Bergtoft, Sveriges konsumenter. Och vad kan jag säga, du hade en, eller du, de frågorna du jobbar med kom ju upp ganska tydligt i rapporten. Just vad gäller marknadsföring och barn som kanske inte konsumenter men som utsatta för konsumtionstrycket. Men också konsumenter i en viss ålder. Dina reflektioner? Ja, alltså barn är ju både liksom dagens konsumenter, de har egna pengar ofta och så vidare. De har en makt att påverka sina föräldrar och de är framtidskonsumenter, så självfallet satsar man väldigt mycket marknadsföring just när det gäller barn. Men om man ska ta lite bredare grepp så tycker jag rapporten är väldigt välkommen. Självfallet speciellt perspektivet på handling och på perspektiv, att man ska ha just det här perspektivet. Vi jobbar ju mycket med konsumentperspektivet och de sammanfaller ju i väldigt hög utsträckning. Och vi pratar ju inom konsumentrörelsen så pratar vi allt mera om just att ta in barn och unga. Både den svenska konsumentrörelsen som jag representerar, som arbetar mer med hållbarhet, och den europeiska konsumentrörelsen och den globala konsumentrörelsen. Vi pratar om att allt mer så måste vi ta ett barn och unga perspektiv. Och vi pratar också om det här med samverkan. Alltså att det finns tre parter här, alltså treenigheten. Alltså politikens beslutsfattare som vi har här med oss idag, som måste göra mera och ha ett mod och ett ledarskap. Företagen som gör en hel del, det händer väldigt mycket på företagsfronten, men det kan hända mycket, mycket, mycket mer. De måste ta ett mycket större samhällsansvar, alla företag. Och så är det då alltså vi, medborgarna, konsumenterna och civilsamhället som kan spela en väldigt viktig roll för att mobilisera och skapa ett ökat medvetande. Och jag tycker att det är bra att man också talar om investeringar i den här rapporten. Alltså det handlar om investering i hälsa. Det är ett kostnader idag som man får igen senare, att man kommer bort från stuprör och så vidare. Och jag kan, när det gäller den nationella politiken så kan jag till exempel se en stor avsaknad när det gäller folkhälsomål. Att vi arbetar med livsmedelsstrategi till exempel, men inte med en folkhälsostrategi på samma sätt. Och den där måste vi hänga ihop, för det handlar väldigt, väldigt mycket om mat. Och hur man äter och vad man tycker är intressant och gott och så vidare. Och när det gäller nya policies som vi ska återkomma, så är det väldigt mycket marknadsföring som du börjar med. Att vi har, alltså det är Wild West var någon som uttryckte det. Och det är väldigt mycket där. Vi vet ju inte allt som pågår, därför att det här sker liksom i barnens egna kanaler. Bakom lösenordsskydd och det är profilerat och alltihopa. Så det är väldigt viktigt att vi får ett bättre grepp där och att vi har bättre styrinstrument. Vilket WHO har sagt till exempel för många, många år sedan. Och UNICEF har sagt, och det sägs tydligt i den här rapporten också. Det händer för lite. Självreglering räcker inte. Så att vi behöver göra mycket, mycket mer när det gäller reklamen som faktiskt påverkar och som också hindrar föräldrar att ge sina barn sunda levnadsvanor och så vidare. Det måste behövas motkrafter, motbudskap, regleringar där på den kanten. Och kanske inte minst när vi tänker på den enorma kraft som konsumentkraften är i att bidra till en positiv förändring. Absolut. Tobias Alvén, jag kommer ställa några frågor till dig också, men börja med en lite mer allmän reflektion. Som forskare och som praktiker också i att möta barn och unga. Hur tänker du efter förmiddagens presentation och diskussion? Först har det varit otroligt inspirerande och det var någon som sa att det är en viktig rapport, men det var som ni sa faktiskt, det är en livsviktig rapport. Det här är på något sätt liksom en sammanfattning av vad vi är. Om man börjar från ett akademikerperspektiv så är det så fantastiskt viktigt att i den här rapporten, det är mycket jag skulle vilja lyfta upp, men det är en sak, det är att man har försökt att väva ihop nu, vi har det här utvecklingsindexet för barn och sen har vi samtidigt i samma figur koldioxidutsläppen. Det har varit så jätteofta att vi har sagt, nu tittar vi på barns hälsa och utveckling och så är det en konferens om det och så följer man upp det och sen är det en annan konferens som handlar om koldioxidutsläpp och miljö. Nu har vi vävt ihop det här. Nu ser vi allt i samma figur och det här tror jag är, liksom, det, är det som kommer komma med. Vi kommer fortsätta följa det här och då sa vi till exempel Sverige. Vi kom på 13:e plats vad det gäller barns utvecklingsindex, vilket är jättebra. Vi har problem här också som vi har hört om. Det handlar om psykisk ohälsa, psykosomatik, det kan vara ökade skillnader. Men vi ligger väldigt bra till det, vi har gjort väldigt mycket. Men när vi tittar på koldioxidutsläppen, då kommer vi på plats 116. Mm.
Om resten av världen gjorde på samma sätt som vi fortsätter så här några decennier till, då kommer vi aldrig uppfylla några Parisdeklarationer och vi kommer ha en värld där många framtidens barn inte kan leva. Så vi måste, precis som Stefan visade, ner till det här hörnet där barnet har en bra utvecklingsindex och låga koldioxidutsläpp. Och det gör vi ju genom att jobba med det här gemensamt och hitta win-win-situationer. Och det var som vi hörde både i Karlskoga och nu från Acko. Hur gör vi så att barn kan gå och cykla till skolan? Då får man ju hälsosamma liv och hälsosamma städer och lägre koldioxidutsläpp. Hur gör man med mat? Det är precis samma sak där. Hälsosam mat är ju väldigt ofta också bra för miljön. Det handlar om att skapa förutsättningar för det. Det räcker inte att vi som läkare eller forskare säger så här bör man äta. Om det är dyrt och svårt, ja, men då är det ingen som kommer äta hälsosamt. Vi måste ge förutsättningar och då krävs det att vi jobbar tillsammans. Och här sitter vi nu, så jag hoppas att det här liksom blir början, att vi tar tag i det här från civila samhället, näringsliv, ungdomar, ja, akademin, vi alla. Vi kommer ställa några frågor nu till er också, följa upp det här spännande samtalet som vi har. Och jag går tillbaka till dig direkt här, Tobias, som då sitter med så mycket kunskap. Det måste liksom då ibland vara liksom frustrerande att ha all denna fakta, all den data. Och också se att vi behöver samverka mer. Vad skulle vara ditt förslag? Vad skulle du behöva för att mer liksom strukturellt och hela tiden ha tillgång till den här övergripande diskussionen? Och kanske då oftare tala med beslutsfattare. Vad är det som då saknas? För någonting saknas eftersom vi fortfarande har ganska lång väg att gå. Vad är det enligt dig? Jag tror att en bit där, det var det Gabriel Wikström var inne på här från början på något sätt. Kan vi få staten att ta ett mer övergripande ansvar? Hur får vi ut forskning till stat, till näringsliv, till alla och hitta ett sätt att kommunicera bättre? Det tror jag är en väldigt, väldigt bra början. Och sen är det precis som flera som har pratat om, men Stefan lyfte upp på något sätt. Kan vi sätta in barnet i centrum av de globala målen? Och återigen, Karlskoga blir så oerhört inspirerad. De jobbar ju på det här sättet redan. Och de har liksom börjat titta på det och säga att det här är svårt. Ja, men det är inte omöjligt. Så kan vi ta upp det här från Karlskoga, jobba ännu mer där, jobba på nationell nivå och sen på global nivå. Ja, men det tror jag. Och då är vi forskare väldigt gärna med de diskussionerna. För jag tror också att vi har inte forskat fram allt. Det räcker inte med att bara säga stopp, nu vet vi ska implementera. Vi måste fortsätta få bra nya lösningar och sen snabbt få ut dem så hur det här funkar. Det tror jag är början. Men fånga upp mycket av de idéerna vi har pratat om idag. Ja, varför är inte alla städer barnvänliga? Varför är inte alla kommuner barnens kommuner? Och vi vet ju, när man tittar på en politiker som Acko, att hur vi än vänder och vrider på det så är vi hela tiden lokala. Och det är där vi gör liksom en stor skillnad. Och allting ska hänga ihop, det lokala och det globala. Jenny, titta på dig nu. Ja, jag har en fråga faktiskt till Acko. Och jag tänkte lite på det här med att vi ska arbeta tillsammans. Det har vi lyft allihopa idag, tror jag. Det är lösningen. Och jag vet att ni har tagit initiativ till att jobba med över utskottsgränserna, inte minst du. Vad behöver man göra, eller vad behöver ni göra i riksdagen för att nå de här målen? Och vad gör ni bra? Vad måste ni göra bättre? Jag tror att alla måste tänka till på att alla ska göra sin del. Det är så lätt att komma på vad någon annan ska göra. Så jag grundade mest på vad kan vi göra i riksdagen. Och jag vet att vi fattar många kloka beslut i varje utskott. Men vi har sällan med hela perspektivet när vi gör det. Och då finns ju en risk att vi missar någon liten del som vi skulle kunna ändra på. Så genom att vi, exempelvis som har refererats till, hade ett offentlig utfrågning med 5 olika utskott. Ja, att det skulle vara så märkligt, det är väl synd att det är så, men det var det. Då fick vi en bredd när vi diskuterade psykisk hälsa. Det var ju både kultur och fritid, samhällsbyggnadsfrågor, utbildning, socialförsäkringar och hälso- och sjukvård och allt annat med. Det blev ju en bredd i samtalet. Och även om vi sen går tillbaka och beslutar i vårt utskott eller i vår nämnd hemma i kommunen, så har jag ju lärt mig mycket mer om hur hänger det ihop. Och förmodligen fattar jag klokare beslut då. Så jag tror väldigt mycket på samtalet, att få höra andras perspektiv. Det tror jag gör att jag lär mig att fatta klokare beslut framåt. Vi har ju också ett jämställdhets... Vi är bra på arbete med jämställdhet, för vi har ju en jämställdhetsbudgetering och vi är bra på att jämställdhetsintegrera. Vi har också ett oberoende klimatpolitiskt råd.
Men hur kan vi jobba mer med barnens rättigheter? Hur kan vi sätta dem mer i centrum? Ser du ett behov av någon liknande struktur när det kommer till att främja barns rättigheter? Barnpolitiskt råd till exempel? Ja, varför inte? Så här, att i förväg säga att något inte skulle fungera, det är väldigt dumt. Jag tror att eftersom vi vet bristerna i vår barnpolitik idag, trots all välfärd, så måste vi pröva alla nya metoder. Och ett barnråd i någon form är väl värt att pröva. På 90-talet, det är ett tag sedan, men då samlades politiken till ett tvärpolitiskt barnrättsråd i riksdagen. Och det var skälet till att vi sen fick bättre lagstiftning när det gäller barnpornografi exempelvis. Så ibland behöver man hitta nya former, pröva nya arbetssätt. Jag tror absolut att vi borde göra det när det gäller barnen. Vi har så mycket kvar innan vi uppfyller barnkonventionen. Varför tror du att man inte har det idag? Vi jobbar liksom med många andra som det klimatpolitiska rådet då. Varför har vi inte det när det kommer till barn? Vi är fast i gamla strukturer och det är också därför ideella samhället, civila samhället behövs. För ofta är ju ideella verksamheten de som är känselspröten. Vad är det som saknas? Vad är det som behövs? Och det är ju det ni gör idag. Berätta för oss beslutsfattare. Här har vi en brist, här behöver ni rätta till. Så jag hoppas att också Gabriel hittar former för att ta in det i regeringsarbetet utifrån sin position. Och jag ska självklart bidra utifrån riksdagens roll. Så att det är där vi behöver ideella civila samhället till. Tala om vad som brister och peka på olika lösningar. Tack. Ja, tack så mycket Akko för dina insikter och din öppenhet för att prova nytt. Jag tror det är otroligt viktigt. Nu, Carl Bennett, vänder jag mig inte bara till dig utan till näringslivet känns det som. För du får representera näringslivet delvis idag. Och näringslivet som vi hörde här tidigare, det finns ju många företag som har kommit väldigt långt i att arbeta med Agenda 2030. Det här att sätta in barnets behov och barnets rättigheter i det här Agenda 2030-arbetet. Hur lätt eller svårt tror du att det är den tanken mogen? Finns det med? Jag hör att du tänker så med barns utbildning som en väsentlig del av utvecklingen framåt. Men är den kopplingen ibland svår att se, tror du, i näringslivet? Nej, det tror jag faktiskt inte. För det är ju det här projektet ett exempel på som jag pekade på i Indien. Utan vi måste agera hållbart. Och vi hör det här, konsumenterna. Konsumenterna spelar en jättestor roll. De ställer liksom krav på vad de vill se kring produkterna. Och med kraven så skickas ju rätt signaler till oss. Och det finns ju liksom ingen bättre signal än det som konsumenterna kommer med och som omgivningen ställer på oss. Man får ju hoppas att vi har interna målsättningar själv att agera hållbart. Men jag tycker att det är många bra saker som är på väg fram. Konsumenterna agerar, det ger oss rätt signaler. Vi försöker utvecklas i den omgivning vi verkar. Och jag tycker Sverige är ett bra exempel på hur man ska agera. Det finns rätta värderingar, det finns mycket ledarskap och det finns mål till förbättringar. Och sen finns det ju alltid saker vi kan göra bättre, men jag tycker vi är på rätt väg. Vi pratade innan lite om det här intressant att liksom, hur ser man på saker? Är det en kostnad eller är det en investering? Och jag blev väldigt glad när du pratade väldigt, väldigt varmt om det som jag har hört många kallat för kostnader som en investering. Hur tror du som jobbar verkligen med vad ska jag säga, affärsmöjligheter och att nå tydliga mål? Hur ska vi vända det här tankesättet? Att få till exempel dina investeringar då i utbildning i Indien att faktiskt då ses som en riktig investering också för affärsmöjligheterna och inte som en kostnad vid sidan om. Jag tycker att man får fundera hur man vill möta framtiden. Och då tror jag inte det är särskilt svårt att förstå att man ska till exempel investera i utbildning och att man ska agera hållbart. Så att det är ju bara att ställa krav. Och det är ju omgivningen som ställer kraven. Så att jag tycker en kombination med insikt, kunskap, det gör att man hamnar i en investeringsdiskussion. Och vi vill ju alla möta framtiden på bästa sätt. Barnen är våra framtid, så investera i dem. Och en annan fråga, vi har ju alla våra liksom olika
komparativa fördelar här. Man sitter i riksdagen och har ett stor fördel av att kunna fatta beslut. Man är ett civilt samhälle, en organisation. Man kan kanske skrika lite högre, vara lite tydligare. Vad är näringslivets fördel? Vad är er roll som kommer få den här förändringen? Vad är det du kan göra som kanske Akko eller jag eller Jan eller Tobias inte kan göra? Ja, men ni kan nog göra mycket, ni också. Vi lever ju, om man säger, i den omgivningen och är beroende av barn. Vi är beroende av människor som ska verka i de företagen som vi har. Och då gäller det liksom att skapa bästa möjliga omgivning. För man blir inte bättre än den omgivning man verkar i. Och då gäller det att bygga den. Och barnen är en del av det. Utbildningen är det som skapar plattformen för ett bra samhälle. Så jag menar att vi ska inte göra det svårt för oss. Och vi behöver inte massa lagar och förordningar. Utan vad vi behöver är rätt värdering och mycket ledarskap. Och att vi är beredda att ställa krav. Såväl lyssna på vår omgivning som att ha en inre kraft själva. Och det blir inte bättre än vi gör det. Så att the proof is in the pudding. Tack så mycket. Tack Carl, vi kommer återkomma. Ja, och då vill jag ställa lite frågor till Jan faktiskt. Vi har ju pratat här om att rapporten handlar delvis om marknadsföring mot barn. Och vi vet ju att marknadsföring har en enorm kraft. Och när reklam om ohälsosam mat når direkt via sociala kanaler till barnen riskerar det att skapa en livsstil som är direkt skadlig för barnet. Och vad kan då, enligt ni på Sveriges konsumenter, vad kan man göra för att skydda barnen? Vad behöver ni? Det behövs flera olika saker. Det behövs ju både den politiska delen, så att säga, att man ser över regelverket. Det gör man av och till. Det behövs myndighetskraft för att verkligen se till så att den reklam som går över gränserna faktiskt stoppas. Och det behövs det behövs krafter som liksom ger motbilderna i och med att våran omvärldsbild. Vi är så vana att tänka lite grann som reklamen ser det hela eller vad som presenteras och där man verkligen spinner på de här grupptrycket, vad är status, vad är en schysst livsstil, när får man hänga med kompisarna och så vidare. Alltså motkrafter, motbudskap så att man kan ifrågasätta mer. Och det handlar ju både om att vi i civilsamhället, det handlar om hem- och konsumentkunskapen, ett jätteviktigt ämne i skolan som borde få mera timmar. Och det handlar om andra krafter, alltså möjligheter där man kan se, ja men stämmer det verkligen det som sägs där? Är det verkligen det som är en schysst bild av det hela? Och sen är det självklart företagens resa. Att de ser långsiktigt på sina relationer och att det är en hygienfaktor. Att man är hållbar och schysst. I en allt mer transparent värld så kommer det att straffa sig att inte vara schysst emot barn eller vara schysst emot konsumenterna långsiktigt. Man kommer inte undan med det, att inte vara hållbar. Så det är flera olika delar. Alltså lagstiftning, regelverk som behöver skärpas. Vi behöver se, och det kan jag återkomma till, vi behöver se myndighetskraft, vi behöver se företagens roll, civilsamhället och skapa, alltså göra det lätt att välja rätt också. Alltså det är mycket politikens roll att se till så att det skapas förutsättningar. Därför att det sköter sig inte själv. Man kan inte lägga för stor börda så att säga enbart på att konsumenterna ska sköta det eller barnen för den delen. Mm. Du nämnde här att reklam som är över gränsen ska stoppas. Mm. Vad är det för gräns tänker du? Jag tänker alltså det finns ju flera regelverk, till exempel ICC, som alltså internationella handelskammaren, som är en sorts yttre skal för all marknadsföring. Där det finns väldigt stränga regler att man inte får använda barns okunskap och bristande erfarenhet så att säga, i och med att de är så unga. Utökas? Den behöver utökas. Vi anser då att man, eftersom det är barnens hälsa som står på spel, då ska man faktiskt förbjuda reklam för ohälsosamma livsmedel. Alltså det finns inget skäl till att man ska få pumpa in för läsk, godis, snacks och så vidare. Det finns inga skäl där. Man måste väga det ena mot det andra. Och då kan inte den här så att säga, den så kallade kommersiella
yttrandefriheten vara viktigare än barnens framtida hälsa. Så det är en sak som vi vill se. Sen måste vi kunna se vad som pågår där för att kunna utvärdera. Och det är väldigt mycket som är osynligt nu, som bara barnen ser och bara barnen påverkas av i och med att det sker i stängda miljöer. Mm. Så att det är också väldigt viktigt att vi får liksom verktyg att utreda och stoppa den och även själva att opinionsbilda och diskutera kring den reklam som faktiskt finns där. Det var mycket enklare för när vi hade tv-reklam, i Kalanka-reklam och så vidare. Nu ser vi inte det. Det bara finns där, och det är naturligtvis inte så att det är mest äpplen och sallad som man gör reklam för, utan det är ju de stora företagen inom livsmedelssektorn, de vet ju om det att vanor, de grundläggs väldigt tidigt och de, alltså om man börjar dricka vissa läsksorter så gör man det livet ut. Och där räcker inte det som görs nu idag. Och unga används också i allt större utsträckning också i reklamsammanhang och till exempel influencers då. Och det är också så att influencers gör reklam som är riktad mot barn och unga helt enkelt i sociala medier. Ska man reglera detta och hur då i så fall? Det här är ju en jättesvår fråga, för den tangerar ju yttrandefrihetsfrågorna. Vad är det man ska få säga i en blogg? Alltså internet har ju inneburit att liksom tusen blommor kan blomma på ett helt annat sätt än vad vi hade förut. Att man behöver inte starta en stor tidning eller sådär. Så att det självfallet ska man få säga ganska mycket där. Men när man får betalt så måste ju det definitivt framgå. Alltså får man betalt för ett budskap så ska det vara liksom en reklam. Så ska det vara väldigt, väldigt tydligt. Det är det första steget. Och det finns det stöd för redan i dagens lagstiftning. Och sen måste man se till att det blir liksom kunskap. Och att man, alltså det här används ju allt mera. Och det är också en ganska dold del där man så att säga får produkter eller får kontrakt ifrån barn och unga där man ska liksom propagera för eller liksom lyfta fram speciella produkter via YouTube, via bloggar på andra sätt. Det är en jätteindustri. Den är alldeles för lite genomlyst. Dess effekter är alldeles för lite genomlysta. Så att vi behöver få mera kunskap här. Plus att vi behöver ha ett tydligare regelverk och tydligare markeringar. Man kan inte förbjuda, alltså det är svårt här att komma med och säga det att vi ska förbjuda influencers. Det liksom finns ju inte, för att då förbjuder man en massa andra saker också. Då är vi inne på väldigt farlig väg. Men att man måste göra mycket, mycket mer. Och även se till, alltså de som då, den reklam som då kommer fram här via influencer, den är naturligtvis, det är ganska mycket smink, det är ganska mycket, alltså det är också väldigt mycket sådana ideal som sätts här. Det här behövs också väldigt mycket motbudskap, motkampanjer så att säga. Alltså sunda det finns ju mycket sånt också, va? Men jag tycker man ska från samhällets sida också se till, kan man till exempel använda civilsamhället för att skapa mera schyssta så att säga värderingar, mera schyssta motbudskap, mera tänkande, mera ifrågasättande. Mm. Jättespännande. Jag tänker här, det var intressant att höra en reflektion både från Carl Bennett, näringslivet, och också från dig, Akko. Liksom, vad kan vi göra mer? Jag vet att ni inte förbereder på de här frågorna, men från era perspektiv som beslutsfattare och näringsliv, värderingar nämnde du det sista här, Jan, och det talade också om, Carl. Räcker det? Vad kan näringslivet göra själva? Nej, men jag... Vi gör massor. För det första så börjar det ju redan när vi agerar hållbart i vårt sätt att ta fram produkter. Ja, men vi börjar ju redan på designområdet, ekodesign. Vi använder mindre resurser, vi tar hand om det material som finns. Vi ser till att produkten är vänlig mot både den som konsumerar och dess omgivning. Vi tar hand om det som blir över. Vi recyclar det, använder det igen. Vi agerar med grön el, vi kompenserar med gröna certifikat. Här görs mycket på många fronter. Men det som är bra, det är ju att kraven ökar och det får ju saker att hända. Så att det är väldigt positivt att det finns den liksom kraften i konsumenterna som liksom utvecklar genom att
Det är insikt och kunskap som ställer allt nyare krav och då gäller det att anpassa sig. Och är man inte lyhörd här så åker man bort från marknaden. Så att jag tycker att det är ett bra samspel, det leder till utveckling och det leder till att vi investerar. Och då investerar vi naturligtvis i vår framtid och det bästa att investera i där är ju våra barn. Och vad är det de behöver? Det ska ju styras av kunskap i omgivningen. Så att vi försöker agera därefter. Och inte vara rädd för den här transparensen då. Nej, för har nej, man nej. Inget att dölja så ska man inte heller frukta en transparent genomlysning, tänker jag. Hur tänker du, Akko? Det går inte ut och sluta att man behöver lagstiftning. Men jag tror ju just det där på konsumentmakten är jättestark. Och vi som konsumenter vill ju ha hållbara produkter, vi vill ha god kvalitet och jag vill veta vad det är jag köper. Det är en god kraft som vi ska stödja. Men jag är också inne lite på det spår som Carl Bennett hade tidigare, att det handlar också om värderingar. Och där är ju föräldrar och andra vuxna så väsentliga. Att vi vågar ta en värderingsdiskussion, att vi vågar säga så här ser inte jag på det. Så här står det i tidningen, så här tänker jag om det. Så att vi är ju många vuxna som behöver vara där och ta en värderingsdiskussion som en motkraft. Därför att allt kommer vi inte kunna förbjuda eller stoppa, utan då behöver vi ju det goda samtalet om vad som är rätt och vad som är fel. Mm. Jag tror det var ett intressant koncept där, det här med motkraften. Vi som är här, idrottsrörelsen, att alla vuxna kommuner, alltså vi som kan känna att vi kan vara en del av den här motkraften, kommer spela en väldigt, väldigt viktig roll. Vi närmar oss ett avslut på den här panelen. Och jag tänker med tanke på den förväntan som barn och unga har på oss vuxna, inklusive er i den här panelen. Och det här att, som också vår kronprinsessa lyfte, att få drömma och att få bidra till ett hopp om framtiden. Så väldigt, väldigt kort vill jag var och en få säga någonting som kan bidra till att de barn och unga som lyssnar känner men hon eller han kommer nog fixa det här. Säg någonting som skapar nu framtidshopp och får oss alla att drömma att det här kommer vi att kunna lösa. Börja med dig, Tobias, den här enkla frågan. En enkel fråga. Nej, men jag tycker bara den här morgonen blev en början faktiskt, där vi har samlats och att vi ser det här som en början och att vi nu har med oss barn och unga här i det här samtalet och att det här samtalet får fortsätta och då inte bara samtal utan det ska leda till konkreta åtgärder och handling från alla de här olika sektorerna som vi har haft med den här morgonen. Om vi får det att hända och har de globala målen med barnet i centrum, då har jag gott hopp om att det här kommer gå hem. Härligt. Jan? Ja, nu glömde jag frågan, men jag ska väl säga lite grann. Det är viktigt att företagen tänker långsiktigt. Det är viktigt att politiker har mod. Jag tycker det är viktigt också att unga och alla konsumenter verkligen försöker använda sin makt som man har. Att man mejlar företag, att man reagerar via sociala medier och så vidare när man tycker att någonting är fel. För då får de en ännu större skjuts att agera i den riktning som Carl beskriver här. Så att använd makten, men det kommer inte av sig själv så att säga, utan det behövs väldigt mycket stöd, inte minst från politiken, i och med att det är så mycket som måste hända nu också. Mm. Det är så mycket som måste hända, Akko. Vad säger du? Vad ger oss hoppen då för framtiden? Ja, det är ju barnen. Så jag vill säga till alla er som är unga, tveka inte att säga vad du tycker. Tveka inte att säga vad du känner, vad du tycker ska förändras. För det är med din röst som vi också får vägledning i vad vi ska göra. Jag lovar att göra mitt bästa för att lyssna och att också svara på dina frågor och kunna komma med i ett samtal. Därför att jag tror att unga människor också vill ha ett samtal med de vuxna. Det blir allt för ofta en känsla av envägskommunikation. Så håll i. Vi som är vuxna ska göra vårt för att lyssna och se till att vi förändrar. För vi har fått den makten och den ska vi förvalta väl. Tack så mycket. Carl Bennett får den avslutande kommentaren. Ja, jag håller väl fast vid att jag tror att utbildning är det som gör skillnad för barn. Så gör den tillgänglig för barn och investera i den. För med kunskap kommer utveckling. Stort tack. Stort tack, fantastiska panelen både här på Karolinska institutet där vi har samlats den här förmiddagen, några få. Och stort tack till dig, Akko, där du sitter. Och nu lämnar jag över till dig, Jenny.
Ja, det har verkligen varit roliga samtal här idag. Och jag tar lite, spinnar vidare lite på det här som Akko säger här med att höj din röst till barnen och unga. Och kommer därför också lämna över ordet här. För vi har, innan vi ska avsluta det här webbinariet, så vill jag välkomna upp Isabelle Axelsson på scenen. Och hon har faktiskt redan hunnit vara med på tv här i morse. Hon är aktiv i Fridays for Future. Och det är väl om något ett bra exempel på när unga gör sin röst hörd. Så jag skulle vilja be Isabelle att ge några reflektioner kring rapporten och det som har sagts idag. Ja. Hej. Ja, ska väl bara prata lite grann. Sverige och världens makthavare ska föra en klimatpolitik som är rättvis och i enlighet med den förenade klimatvetenskapen. Det är vad vi skolstrejkare i Fridays for Future har krävt i cirka 2 år. Men vi har fortfarande bara mötts av tomma ord. Vissa ger oss klappar på axeln och säger att vårt engagemang är inspirerande. Andra säger att det är vi som ska komma med lösningarna till problemet som de själva har skapat. Men vad för svar kan vi komma med som inte forskarna i till exempel IPCC redan har kommit med? Vi har inte tid att vänta tills vi har studerat klart. Vi kan inte allting än. Och ändå är det många som säger att det är vi som är hoppet. Och det är en väldigt stor börda för oss att bära. Vi hade ju borde kunnat förvänta oss att det är politikerna som folket har valt som ska styra landet som borde ha den hoppen. Och att det är de som borde kunna stå upp för vad de har lovat och följa forskningen. Så det har blivit lite av ett dilemma där vissa avfärdar oss bara för att vi är barn. Och andra söker sig till oss för lösningarna. Men att det är ingen som vänder sig till forskningen och lyssnar tillräckligt mycket på fakta och experter. Nu säger ju WHO och UNICEF att makthavarna borde lyssna på oss barn och unga. Toppen! Då säger vi att ni ska ta oss på allvar och lyssna på forskningen. Men att de även ska ta till och göra det på ett rättvist sätt som gör det tydligt att det är de höginkomstländerna och de stora företagen som bär majoriteten av ansvaret. Inte de vanliga individerna och de som är mest utsatta i vår värld, som barnen. Sverige måste ta ett större globalt ansvar än vad vi gör idag genom att agera direkt. Vi pratar om klimatkrisen som om det är ett problem som kommer i framtiden väldigt ofta. Och att det är de kommande generationen och de yngre barnen nu som kommer att drabbas mest. Och visst är det så, men vi kan inte glömma bort att klimatkrisen är en realitet redan idag. En realitet som tar ifrån människor sina hem och liv. Och som främst drabbar de som är minst ansvariga för att ha skapat krisen. Att våra makthavare, att den vuxna världen inte gör allt de kan för att barnen som lever idag och de som kommer att födas ska ha en säker och hälsosam framtid är en skam. Det är pinsamt och det är orättvist. Om och om igen presenteras forskningen för våra makthavare. Och om igen inser de inte allvaret i situationen. Hur kan detta ske? Det är min fråga. Hur kan de ha tillgång till fakta och experter och fortfarande inte förstå? Eller ännu värre, hur kan de vara medvetna om hur illa situationen är och fortfarande inte agera och tala klarspråk i den utsträckning som behövs? Hur kan man höra sakerna vi har pratat om idag? Saker som att inga av länderna i världen gör tillräckligt mycket för sina barn när det gäller förutsättningar kring hälsa, miljö, klimat och framtiden. Och sen bara fortsätta med sitt liv som att inget är fel. Det är nästan som politikerna som dyker upp på våra skolstrejker för att ta lite fina bilder för sina sociala medier för att det ser bra ut. Men sen inte tänker så mycket på det vidare och absolut inte låter det visas i politiken de driver. Jag förstår inte hur det kan vara så här. Vi måste agera för klimaträttvisa. För alla barn, för alla kvinnor, för alla rasifierade, för alla ursprungsbefolkningar och för alla personer som är utsatta för konsekvenserna av klimatkrisen.
situationen är kritisk. Jag ser det som en självklarhet att alla engagerar sig i den mån de kan för att stoppa klimatkrisen. Det vore irrationellt att inte göra det. För om alla fortsätter som att inget är fel, ja, då vill jag inte ens tänka på vad framtiden det leder till. För det är mitt och miljarder andras framtid det gäller. Låt oss ta del av den. Ja, tack! Tack så jättemycket, vilket vilka sanna ord. Och verkligen till er som lyssnar här, hoppas jag verkligen att ni tar med er det som Isabel precis sa. Och att det inte bara blir ord helt ja. Enkelt, utan ta det till handling. Nu blir det dags, Pernilla, för oss att börja avsluta det här seminariet. Vad tar du med dig? Ja, men jag försöker nu fokusera på det som alla våra medverkande har sagt. Att man är redo att samverka. Man är redo att gå till handling. Man har hört. Man har insett att vi har redan väldigt mycket kunskap. Och nu återstår egentligen bara det här som Isabel säger, att hitta nu snabbt formerna att samverka. Om det är ett barnpolitiskt råd som krävs. Om det är att mer transparens så att alla konsumenter, även barnen, får förståelse av vad det är som de utsätts för. Och får hjälp och stöd och skydd emot det som skadar deras uppväxt och deras hälsa. För det är där skillnaden kommer in mellan vuxna och barn. Att vi ska ge barnen alla möjligheter, men vi ska också, och vi har ansvaret att ge barnen det skyddet de behöver och den framtiden som vi har lovat dem. Så jag vill alltid vara hoppfull, men det bygger på att vi som är här idag tillsammans med er unga faktiskt nu går vidare och fortsätter den här rörelsen som vi har startat här idag. Och precis som kronprinsessan inledde dagens webbinarium med, det finns ju ingen tid att förlora, utan det är bara att sätta igång. Och det här har vi ju sett som inte att vi blir klara idag när vi går hem härifrån, utan att vi börjar. Men jag tycker mig känna igen lite det här att vi ska börja med och barns rättigheter och dra igång det här. Så min tanke som snurrat lite är, hur många gånger ska vi börja? Så låt oss inte stå här nästa år igen och ingenting har hänt. Och sen säger vi, låt oss börja. Utan det, vi vill uppmana till handling här. Och det finns ju forskning, det vet vi. Och så vill jag tacka och bådas vägnar alla medverkande idag och den här vår fantastiska publik som varit med under förmiddagen och kanske även er som tittar på det här i efterhand. Och det har varit fantastiskt roligt, men också väldigt viktigt, ibland lite jobbigt, lite smärtsamt och hoppfullt. Så många känslor har rymts och mycket kunskap och olika perspektiv. Ja, varmt tack till alla. Och låt oss komma ihåg att det pågår också väldigt mycket bra. Jag tänker på de representanter från den kommunala nivån som pratade. Om idrottsledare som tar ansvar, som ser alla barn, som bjuder in alla barn och får vara med på sina villkor. Som politiker som tänker till när man ska bygga en skola, att man också kan cykla dit säkert. Att vi hyllar dem och lyfter fram de människor, de vuxna, de beslutsfattare, de i näringslivet som gör precis detta. Tittar utanför sitt eget ansvarsområde. Sträcker ut en hand. Var innovativa. Lägg bort gamla vanor om de inte funkar. Och nu med covid-19 och klimatkrisen så nära. Nu är tiden att vara innovativ och att jobba i partnerskap.
Jag vill å allas vägnar som organiserat det här samtalet idag, Karolinska institutet, Svenska läkarsällskapet, UNICEF, inte minst dig Jenny och alla i panelen, ett varmt tack och på återseende. Vi kommer kontakta er. Vi kommer inte ge upp. Stort tack och ha en fin barnkonventionens dag.